Hörrni, nu står vi här och ska gästa en person som jag aldrig trodde att jag skulle få äran att gästa. Det är nog min absoluta drömperson till badrumsskåpet. Hon kommer från Borås, hon driver ett stort modebolag och har just lanserat beauty. Hörrni, häng med upp nu till Matilda Järf. Okej, låt oss plinga på det här otroliga kontoret. Hej! Oj, vad mysigt att få vara här. Eller hur? Ja, Bästa onsdagen. verkligen. Och det är så fint här inne. Alltså, kom in. Okej, nu står vi alltså här på ert kontor. Ja. Och jag är så glad att få vara här. Ja. Alltså jag känner mig så ärad. Det är så kul. Det är inte många som har varit här. Nej, jag vet det. Vi håller det lite tajt. Ja, så därför är jag så himla ärad. Men du, kan inte du visa oss lite runt här? Jo, ja? Alltså jag tänker att du inte får se allt. Nej, för det är inte stöket eller? Nej, alltså det är ett rum som är liksom, vi fick alltså fotoprover i veckan. Jag tror att det var så här 106 fotoprover. För vi fotar ju alla storlekar, så det är 8 storlekar. Och sen är det liksom ett dropp på typ 10 plagg liksom, så blir det ju. Har ni alltid haft så stor range på storlekar sedan ni började? Nej, alltså målet har alltid varit att ha det. Men när man börjar så dels liksom, vi är ju completely self-funded. Det är ju bara våra pengar. Så att så här, det kostar mycket. Och sen ville vi inte heller överproducera. Så att vi började med extra small till extra large. Sen har vi utökat hela tiden. Så nu har vi lagt till trippel XL senaste, vad kan det vara, typ året, tror jag. Och alltså, vi vill ju utöka ännu mer. Men det handlar alltid om att så här, möta demand också. Så att det inte blir överproduktion. Men sen vill ju vi liksom finnas för alla storlekar. Så att det är det ultimata målet. Och ni fotar mycket här, va? Ja, vi fotar nästan alltså, allt här. Antingen här eller typ ute på gatan. Ibland kan vi hyra en studio, typ nu när vi lanserade hår. Och vi fotar den kampanjen. Då hyrde vi liksom en stor studio för det var så här. Det här behöver kännas annorlunda. Exakt, ja. liksom. Men vi kommer kolla på studion. Så att, jag älskar att det är sådana bilder som också inte känns jättestudiomodelliga utan det känns vanligt. Ja, men och det har varit så viktigt för mig. Att, så här, jag vill att man som kund ska komma till hemsidan och kunna se sig själv i plaggen. Och är det bara liksom rakt upp och ner mot en vit vägg då är det så här, okej, men hur ser detta plagget ut i verkliga livet? Så att jag visste att sen när vi släppte det, jag vill att det ska vara bilder liksom lite casual. Sen ska det finnas de här rakt upp och ner bilderna för man vill också se hur plagget passar. Men jag vill också att det ska vara det här levande, du vet, ute på stan när du har din kavaj, när du äter middag. Så att man ändå kan se sig själv i plaggen. Och det gör man verkligen. Yay. Jag gillar det. Jaha, vart börjar vi? Ja, men jag tänker vi kan börja här, för här är det inte så roligt för alla där stora. Här är det bara tom korridor. Här är våran kaffehörna. Okej. Hur många är ni här på kontoret? Är ni... Alltså nu, jag tror typ att vi är kanske 33 i Sverige. Och sen har vi 5 stycken i New York. Och nu har vi lite rekryteringar som kommer in. Så jag tror att det kommer vara typ närmare så här 42 år kanske snart. Och hur många år sedan är det ni grundade? Alltså december 2019, så vi går in i vårt 5:e år nu. Det är bara 5 år? Ja, och på ett sätt känner jag så här, 5 år, ursäkta mig, alltså det är en livstid. Men på ett sätt känner jag så här, hjälp, vi är små barn. Och här står vi med liksom det här kontoret. Nej, jag vet. Det är helt sjukt. Ja, men det är verkligen det. Alltså, men det är du och din kille som grundade det. Och din vision från början då, eller är det någonting som ni har pratat fram tillsammans? Alltså det är ju, jag gjorde mycket modelljobb. Det blev att jag bara gjorde det lite randomly. Det var aldrig planen, jag har aldrig vuxit upp och så här, jag vill vara modell. Utan vi reste till Karibien efter gymnasiet, sen kom vi hem, jag fortsatte jobba. Liksom, vi hade vanliga jobb, sen åkte vi ut och reste, sen kom vi hem, vanliga jobb. Sen åkte vi till Bali, Australien. Och när jag var där hade jag kanske typ 50 000 följare på Instagram. Och då blev det att jag började göra lite samarbeten. Och i och med Bali, det är mycket entreprenörer där. Det är mycket liksom expats från Australien som kommer. Så det var mycket bolag och då började jag få modelljobb. Ingen aning hur det hände, om jag ska vara helt ärlig. Jag vet inte vad jag gjorde halva tiden, men jag stod där. Men det var kul för att jag kände mig det blev väldigt naturligt. Jag var duktig på det. Sen när vi kom hem från Australien och Bali så blev jag bokad på ett jobb för Nelly.com. Och det var liksom typ lite så här starten på dels liksom gnistan som startades varför jag ville skapa Jerf Avenue. Men också lite starten på att allting blev lite mer på riktigt nästan. För då gjorde jag mycket modelljobb för Nelly, jag gjorde lite för liksom andra klädbolag, ett klädbolag i England. Och det var när jag gjorde alla de här modejobben och modelljobben som jag var så här, fan jag gillar inte den här industrin. Alltså så här, det känns inte bra i magen. Det här är inte vad jag som konsument trodde att industrin var. För när man är hemma och kollar på hemsidor där det är så här, allt ser så fint ut, det ser perfekt ut. Men man förstår inte
hur mycket lögner det är som liksom pågår bakom kulisserna. Man satt i smink i 4 timmar, man hade liksom, det var hur många blixtar som helst. Bilder retuscherades, kläder, kroppar retuscherades. Det var liksom, man hade sin storlek men det pinnades ändå in och klämdes in så det skulle sitta perfekt. Och jag kommer ihåg att jag stod där och var så här, men det här kan ju inte någon må bra utav. Nej. Och det kund ser på hemsidan, det är inte det kund får hem. Så här, det här kan ju inte vara en win-win för bolaget. Det här borde ju bara vara liksom, de ljuger ju. Nu låter det väldigt krasst, men det var liksom, det var alla mina tankar. Så sen när jag gjorde lite designsamarbeten, jag gjorde för 2 australienska varumärken. Sen gjorde jag en smyckeskollektion för ett svenskt och sen gjorde jag en badkollektion för ett svenskt. Och det var efter det samarbetet som jag och Rasmus var så här, ska vi inte bara testa och göra det själva? Alltså det är ju så kul och jag älskar att få vara kreativ, jag älskar att få liksom bygga någonting och liksom driva det framåt. Men jag fick ju aldrig bestämma allting. Nej, men det är ju ganska strikta grejer. Du väljer ju bara lite. Precis. Ja. Jag fick liksom komma med så här design-input och jag kände också att så här, jag hade så mycket bra input. Men jag fick ändå inte äga allting till 100%. Så då sa jag och Rasmus så här, men fan, alltså ska vi inte bara testa och se vad som händer? Och så gjorde vi det. Och nu står vi här. Och nu blev det världens längsta historia. Nej, jag vill se kontoret. Men jag undrar hur det är att jobba med sin partner. Alltså vet du? Det är så kul. Ja, det är det. Ja, alltså det är det roligaste som finns. Men ni går ni inte varandra på nerverna? Att ni liksom är med varandra hela tiden? Men du vet, i början när vi bara jobbade med Instagram, alltså då var det ju så. För då var det så här, vi jobbade hemifrån, jag var på modelljobb då och då, liksom, jag var på uppdrag, han var hemma. Sen när jag kom hem så jobbade vi liksom, då var det ganska så här, det var inte, alltså det var ju verkligen en process av att lära sig hur man ska arbeta tillsammans, hur man hanterar varandra i det perspektivet. Men sen när vi startade Jerf, det är så här, jag ser inte han hälften av dagarna. Alltså på riktigt nu, 90% av tiden jag är här, då ser inte jag Rasmus. Nej. Så det är fortfarande så när vi kommer hem, då är det verkligen så här, hur var din dag? Vad gjorde du idag? Så att det är nog bara så här, den stora hela grejen att så här, vi får bygga någonting tillsammans. Alltså vi jobbar mot samma mål. Och det måste vara så fett. Ja, alltså det är den konstigaste grejen som är så magisk. Och att ni kan få åka på alla de här grejerna tillsammans också. Ja, och så här, uppleva allting tillsammans. Alltså hade jag haft en partner som inte gjorde det jag gör nu, då hade det varit så här, när vi har vår pop-up i New York, alltså det har inte varit säkert att någon person kunde hänga med. Och det är så här, den personen hade inte heller förstått. Det blir ju så här, jag och Rasmus har en helt annan förståelse för varandra, för varandras scheman, för varandras känslor, för man är så i det båda två liksom. Alltså det är det roligaste jag vet. Och det är så roligt att höra, för jag kan tänka mig att många tänker att man går varandra på nerverna och bara blir galen. Jag får ju den här frågan. Ja, exakt. Och alla tror ju det. Alla tror ju att vi ska liksom, att vi bråkar, att vi är här på kontoret och bara wow! Men det är verkligen så här. Men så är det inte. Nej. Har ni någonting ni bråkar om? Någon sån? Alltså på jobbet? Eller privat. Ja, vi kan bråka, eller bråka gör vi nog inte, men vi kan ha diskussioner. Ja. Men alltså på jobbet kan det mest vara så här, ibland ska han komma in i så här sista skedet och bara, om vi gör så här istället, typ med en design. Och jag säger, men Rasmus, nu har jag liksom, orden är lagd, liksom, vi har planerat ett helt koncept. Don't go there. Ja, men jag blir så här, nej Rasmus. Men det är också så här, det är kul att han bryr sig. Och jag kan ju också gå in på hans områden ibland, för det blir ju också så, för vi båda är så passionerade. Och vi kommer ju från 2 olika perspektiv, så det blir ju också så här, jag vill ju ha hans input, men jag kanske inte vill ha det steg 10 liksom, när det är 12 steg. Och så har ni era lilla bebis Rufus här också. Ja, vart är den slugen nu då? Han är på språng han är på språng. Vi lär se honom. Vi ser honom. Han är här, han är varje dag. Och när han är här så jobbar han. Alltså han är på jobbet. Ja, han är på jobbet. Han jobbar hårt. Oj, vad är hans uppgift? Mood manager, självklart. Såklart. Såklart. Men han är verkligen så här, det är så gulligt. För att jag tror att han verkligen förstår att så här, nu ska jag till jobbet. Alltså, jag tror han har en uppgift här när han kommer in. Han bara, nu hör ni allihopa här så ska jag liksom lyfta upp alla glada. Ja, och så alla springer han runt här med sin lilla boll och sen blir han skittrött och bara ligger och sover alla dagar. Det är världens bästa grej. Okej, så här tar man liksom kaffe. Ja, och vi har den här kaffebaren ser liksom olika ut lite hela tiden. Typ ibland, för någon månad sedan hade vi en sån här mode cold brew maskin. Så att på After Works hällde vi liksom alkohol där i, så blev det espresso martinis. Men sluta vad trevligt. Sen det var någon måndag som vi glömde skriva det alkohol i, så vi hade en konsult. Alla tog. Det var verkligen en konsult som tog, och sen kom det upp ett möte och bara, gud, det smakar så gott, smakar lite så nästan alkohol. Och Rasmus satt där och bara, fuck. No. Så att den är inte här nu. Det blev ett jättebra möte sen. Det blev säkert jättebra, jag var så tur att inte med i det. Härligt. Men nej, så den kommer nog tillbaks. Men nu har vi skalat av det. Du var ju här förra veckan, så vi hade event. Så då fick vi liksom plocka bort allting för att vi skulle få plats med kokarnas mat. Ja. Men här hämtar man kaffe. Vill du ha kaffe? Men jättegärna. Jag ska se om det är varmt. Se om det är lite alkohol. Jo, men det är det. Det är jättevarmt. Ja, det är det. Dricker du med mjölk? Ja.
finns det havremjölk. Ja. Eller vanlig eller? Nej, havre. Om det finns. Havre. Det här är ju bara en vinkyl då. Vad trevligt. Jag ser det. Vad är det där för trevligt? Nej, jag tror inte det är så mycket roliga grejer. Vi har massa öl. Ja, det är öl. Men den är så söt den här förpackningen. Den var jättesöt. Den är en liten... Jättegul. Så här Fjäderholmarnas bryggeri. Och sen är den så söt. Jättesöt. Jag är ju en sucker för förpackning. Alltså är det gulligt att köpa. Men det förstår jag. Det är för att livsfarligt. er förpackning nu också med beauty är ju så otroligt... Tycker du det? Clean, men cute. För att den är ju väldigt clean och härlig. Jag älskar det. Det var sjukt svårt. Hur många vänder var det innan du kom till liksom, hur det skulle se ut? För det kan jag tänka mig att, men gud, ska alla vara i pastell eller ska de vara genomskinliga eller? Det är bra. Ja, jättebra. Alltså det var skitsvårt. Och det var verkligen jättesvårt. Alltså vi brukar prata om våra kunder, att vi har 2 kundgrupper. Vi har en som är mer core, som är liksom, men kanske lite mer typ såhär, det är neutrala, lite mer kanske skandinaviska, kostymer, basics. Sen har vi en kundgrupp som är lite mer den här, vi har ju mycket såhär print, våra fruit och berries, lite mer såhär pastellkunden. Så vi var så när vi skapade Jerf Avenue Beauty var såhär, okej, men vilken kund ska vi cater till? För att jag tror att det blir svårt att liksom kunna göra båda. Men då var vi lite så här, jag vill ändå göra någonting minimalistiskt. Jag ville att det skulle kännas väldigt så universal, funkar för alla. Och sen har vi vi gör ju mycket handmålat här. Vi har ju Majke som jobbar hos oss som är fantastisk, som gör allt, liksom alla illustrationer. Så jag visste att jag ville ha det här handmålade illustrationerna på. Och då tänkte jag att okej, men då kan ju det få vara det som blir lite färg. Sen må hända att det är liksom beige och blått, så det är inte så här cutesy. Men det är ändå lite liksom, cute. Ja, men det är ändå lite karaktär, men ändå liksom minimalistiskt. Kan inte du berätta lite, för det är ju då bara 5 år sedan. Och du har ändå redan lanserat så mycket kläder och nu beauty. Hur kom du in? Visste du beauty från början eller har det bara växt fram? Alltså jag tror att jag har liksom vuxit fram ganska mycket under tiden. Alltså det är många som har frågat mig så här, men varför lanserar du kläder? Varför lanserar ni inte liksom hårprodukter? Innan liksom vi gick ut med nyheten att vi ska släppa hårprodukter. Och jag tror väl att det kanske är för att mitt hår har ju blivit liksom något sorts fenomen. Verkligen. Nu var det inte jag som sa det var jag som sa det. Jag hade kunnat sagt det också, för att det var en tanke. Skönt, det var det som... Ja. Jag tog orden Du visste ur munnen. det. Nej, men alltså lite när vi startade Jerf Avenue, då var det så här, jag saknar de här kläderna, så jag vill producera de här kläderna. Och jag saknar att ha det här klädmärket som hade liksom samma värderingar, jada. Så att det var lite ur ett själviskt perspektiv som klädmärket startades. Och det blev lite samma med beautybenet nu, att så här, jag har aldrig haft ett hårmärke som jag älskar. Nej. Sånt som jag har varit så här, jag har haft produkter jag tycker väldigt mycket om. Men det har sällan varit så att jag hittat ett varumärke som är så här, nu vill jag köpa hela sortimentet, om det blir slut då vill jag köpa mer. Det har alltid varit lite så här, men jag gillar Ladan ganska mycket, men fan den luktar lite för starkt. Jag mår lite illa runt liksom halva dagen. Ja, den här gillar jag, men jag kan bara använda den i blött hår. Så det var så här, ska jag inte bara testa och göra det själv? Och jag är ju lite naiv. Alltså jag är inte naiv egentligen. Men när det gäller sånt här, då blir jag lite så, det är klart att vi klarar det. Och hur lång tid har det nu tagit då till att det är lanserat? När började den här alltså processen? det är ju ungefär 2 år sedan. Det tar ju sån tid. Ja, det tar jättelång tid. Alltså jättelång tid. Och vi har ju liksom tänkt på det och arbetat på det mer än 2 år. Men liksom 2 år har det varit väldigt så skarpt läge. Så formulering, liksom provrundorna, förpackningen, hitta rätt förpackning. Alltså allt är ju så. Men när blev ditt hår ett fenomen? För det är ju, alltså jag som kollar mycket Pinterest och jag är ju frisör också. Så jag har ju x antal gånger fått en bild på dig fram. Klippluggen. Jag bara, alltså jag är ledsen, men hon har ju ett otroligt hår också. Så att det är inte alla som kan få den här looken liksom. Nej, det gäller ju att ha. Men när började, fanns det liksom en tanke med det? Eller det bara blev alltså, ändå? Absolut inte. Nej. Det fanns alltså 0 tankar kring så här, nu ska jag liksom skapa någonting som blir en trend. Men jag klippte lugg 2017. Och det gjorde jag egentligen för att så här, jag har väldigt tjockt och tungt hår. Så jag var så, jag tror att jag behöver lite liv i det blir lite kul. Jag hade sparat lite bilder på Pinterest, det var massa olika bilder. Jag var så här, vi testar och ser. Så min frisör klippte det 2017 och sen dess har jag haft lugg. Och det blev liksom, när jag klippte lugg, då blev det väldigt så. Det blev liksom mycket Pinterest-bilder. Och jag tror det var typ främst Pinterest, så hade man inte TikTok. Så det var så här, främst Pinterest. Sen dog det ut lite, sen kom det tillbaks. Och sen har mitt hår haft så många olika namn. Alltså det har varit så här butterfly cut, typ så här shaggy wolf cut. Jag bara, men där är inte mitt hår. Alltså det har varit så mycket olika namn att jag blir så här. Det är ju alltid på alla så trender, då är ditt hår där. Den bara går in under alla kategorier. Och jag blir så här, hur kan det hänga ihop? Ja. Jag fattar inte det. 2017 typ klippte du då. Hur många följare hade du då? Gud, vad kan jag ha haft då? För nu har du över 3 miljoner. Ja, men jag hade nog runt 100 000 då. Eller jag hade kanske inte ens det. Nej. Det har ju växt otroligt snabbt. Och du har väldigt mycket följare all over
the world, eller hur? Ja, jag har ju främst i USA, men sen väldigt globalt. Hur blev det USA? Du är från Borås. Ja, lilla Borås. Lilla Borås, bor här i Sverige. Ja. Hur blev det liksom så stort i USA? Alltså jag vet inte riktigt. Jag är så här, jag fattar kanske inte riktigt det själv heller. Jag är lite såhär, det blev. Det började med att vara väldigt mycket i Australien för att vara där vi reste. Så många trodde också att jag var från Australien. Men jag var så, nej, jag är svensk. Och sen så blev det bara USA. Jag tror att så här, delvis var det för att så här, jag har alltid pratat engelska. Alltid så här, skrivit på engelska i mina kanaler. Och du har det även när du hade 100 000 följare? Ja, för att då var det så här, då reste jag ju så mycket. Så det var så här, då träffade jag människor på vägen som liksom jag ville kunna kommunicera med. Så det var inte så ur ett så här strategiskt perspektiv att så här, nu ska jag bara prata engelska. Nej. Men det var så, men jag har ju träffat alla de här vännerna, de här människorna, knutit de här kontakterna. Det är klart att det ska vara på engelska. Och det hjälper ju såklart. Då når man ju ut på ett helt annat sätt. Ja, gud ja. Annars går det ju inte. Nej. Man förstår dem ju inte liksom. Precis. Nej. Men det är så stort att du är så stor utomlands också. Och gjort kampanj med Sofia Richie, känner Hailey Bieber. Hur känns det? Jag visste att den frågan skulle komma. Det var ingen liksom det. Nej, men alltså det är ju, alltså, jag tycker att det är så kul att se liksom, alltså, så mycket unga kvinnor liksom, våga gå efter sin dröm, jobba så hårt för att liksom, komma dit de är, skapa alla de här fantastiska bolagen. Och jag tycker att det är så fint att se att man som kvinnor, för mycket i min uppväxt har jag ofta känt mig väldigt ensam i liksom, ja men det har alltid varit mycket så här, mycket tjejer som har haft åsikter, det var liksom några tjejer som skapade ett Instagramkonto, la ut lite bilder på mig, gjorde nära av mig. Mycket liksom sådana grejer. Jag har varit i högstadiet, hade väldigt svårt med tjejer. Så att nu när man är äldre och ser det här stödet man får och det stödet man kan ge, det är väldigt fantastiskt. Och då liksom oberoende om det är då ett samarbete med Sofia Richie eller en kund, alltså det är ju en väldigt, det är bara en sån här empowering känsla liksom. Och sen är Hailey världens sötaste. Men jag tror att utåt sett, det är ju alltid när man träffar personer så är de ju bara vanliga personer. Precis. Och det är liksom som vem som. Det är utåt sett som man ser att, att det är så otroligt stora namn. Men det är väldigt roligt att du har fått de kontakterna också. Ja, men det är och nu ska du snart till New York och ha pop-up. Ja, det är jag inte redo för. Jag är så här, min mamma påminn mig inte om det har jag just glömt. Min mamma varje dag, för min mamma hon bokade en biljett för att komma till New York. Ska hon följa med? Ja, och hon är så. Vi pratar om det. Jag bara, nej mamma, prata inte om det. Jag kan inte prata om det. För jag får sån ångest. Jag har inte packat, jag har inte planerat. Nej, jag kan inte. Hur länge ska ni vara borta? Alltså vi är i New York från då typ kanske, vi åker på söndag. Vad är det för datum då? Något sånt där datum. 23 kanske. Who knows? Ja, datum och jag, nej. Inte jag heller. Och inte veckor heller, det har jag aldrig förstått. Nej, svårt. Men sen är vi i New York till 4 april och sen åker vi till LA direkt efter för jobb till typ 13 april. Och sen åker vi hem. Så ni är borta länge? Ja. Och mamma följer med eller? Hon kommer till New York? En liten kort visit till New York. Och där ska ni då lansera hårprodukterna och även ny kollektion? Det stämmer. Wow alltså. Vill du se mer kontoret? Jag vill se mer. Jag vill se mer. Jag vet inte hur roligt det är här bak. Vi kan ta en liten vi tar oss en titt i alla fall. Alltså promenad. Det är så fint. Här är Rebecca också. Hej igen. Min högra hand. Och här är köket. Ja. Så att här äter vi. Här äter man en liten matlåda eller lagar sig något lite. Här förbereder man. Man förbereder. Men jag tror att en tjej har möte här nu. Men det här bordet, eller det här liksom köksön har vi tagit fram. Så att det stod inte här, men jag tycker det är väldigt trevligt. Rebecca gömmer kökshandduken. Gömde du kökshandduken? Den passade inte in. Det var inte eran egen kökshandduk. Passar inte in. Alltså det här är ju katastrofalt. Jag har ju eran kökshandduk. Den är väldigt fin. Visst är den? Eller är det ens en kökshandduk? Eller en servett som jag använder sådär? Linda-handdukarna? Ja, exakt. Men det är kökshandukar. De är väldigt trevliga. De är trevliga. De är väldigt fina. Men ibland kan det så här bli så att när man tänker att vi borde ha så här alla kökshanddukar, alla handdukar. Men ibland blir det så att så här, det inte blir för att man säljer det istället. Och sen plötsligt har man glömt att beställa till sig själv. Ja, det kan jag verkligen tänka mig. Att du står utan grejer till slut och bara oj då, jaha, nej. Alltså i början när vi startade bolaget så var det väldigt mycket så att så här, har någon kund hört av sig, något har blivit fel, ta min kavaj, jag har haft den en gång, du får den liksom. Sen hade jag ingenting kvar. Nej, och är det här ditt rum? Precis. Har vi mitt rum. Wow. Så här sitter jag varje dag och jobbar.
Älskar mitt kontor, alltså det är det bästa jag vet. Du, jag älskar det också nu. Ja, men det är min lilla mitt lilla safe space. Det här måste ju ändå ha varit en stor dröm när man startar bolag. Att kunna ha liksom det här typen av kontor och... Ja, och alltså i all transparens, framförallt tror jag typ inte ens vi vågade drömma oss. Alltså det fanns inte på kartan. Nej, utan du tänkte att vi får sitta hemma någonstans. Och... Alltså när vi startade Jurify, då tänkte vi men om vi kan omsätta typ 10 miljoner inom typ kanske 5 år, då kan vi ändå ha det som en side-grej. För planeringen också med Jurify var att Rasmus såg det som att men det här är ett bolag där du inte behöver vara lika involverad. Alltså det kan vara lite, vi kan liksom tjäna pengar när vi sover, lite den mentaliteten. Ja. Little did he know att vi liksom sover inte, vi bara jobbar. Ja. Det blev inte så. Du är involverad, minst sagt. Den här boarden, det är min det här har jag fått av kunder, människor från vårt community. Nej, de här breven och de här fina grejerna. Så det är deras ritningar, det är lite brev. Så att ibland om jag har en dålig dag, då kan jag ställa mig här och bli lite rörd. Jag vet ju att ditt community är jätteviktigt för dig. Och nu har du ju som sagt över 3 miljoner följare. Hur tar man fortfarande hand om det här communityt? För att du är ju otroligt duktig på det. Det är en väldigt, väldigt bra fråga. Jag tror framförallt att man fortfarande finns där. Alltså, jag tror att det är så lätt att ju mer man växer, desto mer går man ifrån de här vardagliga konversationerna. Men jag har ju fortfarande dem. Jag ligger på kvällarna och svarar kommentarer, spenderar tid på att svara DMs, försöka alltid finnas där. Sen går det ju inte finnas där i samma kapacitet som det gjorde innan. Alltså, då kanske jag kunde svara allt. Ja. Det går inte längre. Men jag sitter x antal timmar per dag och svarar. Det är så jäkla fint att du fortfarande gör det. Och det känns som att ni har väldigt ändå djupa, fina samtal. Och att mycket kring ångest och... Alltså verkligen. Att du verkligen har varit till en hjälp för många. Det är också en sån här grej. Att när jag började Instagram, det fanns aldrig en plan för mig. Det var aldrig så att jag tänkte att men om 5 år ska jag driva det här bolaget, ha så många anställda. Jag ska kunna försörja mig på sociala medier och att driva bolag. Så när jag startade Instagram, det var inte en grej då. Alltså man hade ju förebilder som typ, Kinsa och Janni i Sverige fanns ju och jobbade med det. Men det var inte så att jag var men det är jag i framtiden. Nej. Så att allt jag gjorde då var väldigt bara ur ren passion och ur ett genuint perspektiv. Så när jag började prata om min ätstörning som jag har haft och alltså hur jag hanterar ångest, så var det bara för att jag kände att men om jag kan prata om det och hjälpa en person, då tycker jag det är värt det. För när jag gick igenom min ångest och ätstörning, då var jag på Tumblr. Och Tumblr var ett crazy place. Det var ju så groteskt Och då hamnade jag bara i ett sånt community där självhatet och ätstörningen frodades ju där. Och jag kände, precis, så jag kände det när jag väl började få lite följare på Instagram, så kände jag att men gud, nu kan jag bli hörd, nu kan min röst bli hörd. Och om jag då kan förmedla vad jag har gått igenom och det hjälper en person, så är det värt det. Och det sitter ju kvar såklart. Alltså om jag fortfarande kan göra det idag, då tycker jag att men om jag kan vara en liten del av en positiv känsla och förändring inom sociala medier och internet, då vill jag gärna vara det. Men hur svårt har det varit för dig själv med den bakgrunden, med allt som kommer med sociala medier? Det är ju ändå hat och det är mycket stökigt som händer. Hur hanterar man sånt? Alltså jag tror att jag har blivit bättre på att hantera det. Och jag tror att nu för tiden, om det blir någonting eller jag blir ledsen av vad någon säger eller sådär, då har jag ju bara insett att jag delar ju mycket, men jag delar också en extremt liten procent av mig själv. Och jag tror att människor kommer ju alltid tolka en på sitt sätt. Alltså för mig, jag vet ju vem jag är. Men för någon annan, vi säger Emma som bor i Borås. Hon målar ju upp mig utifrån det perspektivet hon vill att jag ska vara uppmålad i. Och jag blir ju en karaktär på sätt och vis för henne. Så att den personen känner ju inte mig egentligen. Alltså man känner ju varandra. Och den får ju en del av mig och mina känslor. Men i slutet av dagen så vet ju jag vart mitt hjärta ligger. Och jag vet vem jag är. Och jag vet alla de här viktiga grejerna, det finns ju inom mig. Så att jag tror att jag har insett det lite mer på senare åren. Att det är en liten del av mig själv jag visar. Det är ganska självklart att det kommer komma kritik. Det är vi är människor. Ja, och ju mer bolaget växer och ju mer din kanal växer, så kommer ju mer såklart. Ja, men så är det. Så att det är en del av det. Men det är ändå hanterbart. Ja, jag är ju väldigt lyckligt lottad på det sättet att jag inte får mycket. Och det fina kanske väger upp det. Ja, verkligen. Verkligen. Och jag får ju väldigt mycket, jag har väldigt fantastiska och fina konversationer med människor i mina DMs. Och
det är ju verkligen så. Jag fick ett meddelande igår från en tjej som var så här, men gud jag har följt dig sedan du hade 50 000 följare. Och så skickade hon med en konversation som vi hade haft 2017 och då blev jag så här, det är så konstigt. Alltså det är så sinnessjukt. Och tänk att de varje dag sitter där och... Nej, men jag kan inte tänka på det. Jag blir så här, jag kan inte det. Alltså jag brukar säga det att lite för mig, jag pratade med mamma om det i morse när jag gjorde ordning mig. Jag ringer alltid min mamma på FaceTime när jag gör min liksom, rutin. Så sa jag det att så här, det är så konstigt för att jag känner verkligen att jag är på utsidan och kollar in. Och jag tror typ att jag måste vara det. För hade jag förstått 100%, då hade jag ju bara liksom backat. Nej, men då hade jag bara, nej, det här kan inte jag. Alltså, ett emotional wreck. Så jag är så här, men det är ganska skönt att liksom förstå, men ändå typ inte riktigt förstå. Nej. Men typ när du då gör en pop-up som den ni gjorde förut och du ser den här kön och folk står där. Nej, men det är så konstigt. Då, du tar inte in det då heller? Nej, men jag kan typ inte. Alltså, så här, det går, alltså, det låter helt sinnessjukt. Men jag kan typ inte förstå. Jag blir så här, men vad menar du att du har stått här i 4 timmar för att träffa mig? Jag blir så här, men jag är ju bara lilla jag. Liksom. Vad menar du? Lilla tjejen från Borås. Ja, vad ska du med mig här göra i 4 timmar? Alltså det är verkligen så. Det är en sån... Det går inte att förstå för mig. Jag kan inte förstå. Och jag fattar inte hur jag inte kan förstå heller. Men jag kan inte förstå. Jag tror det är bra. Det är då man stannar liksom och är ödmjuk. Ja, det kanske är det. Det kanske är det som är hemligheten. Men du, där då? Där är nya. Precis. Det så här är ju liksom allt relaterat till hår. Vi hade ju vår plåtning. Jag hade liksom ett väldigt tydligt koncept på vad jag ville ha. Jag ville att det skulle kännas väldigt så här retro, gamla liksom, alla de här, så här gamla hårreklamerna som fanns förr i tiden. Var jag väldigt inspirerad av när det gäller de här 2. Ja, det ser verkligen ut som det. Kul! Och sen så när det gäller den här bilden, som är liksom våran så här Jer Fabnin Beauty-bild. Där kände jag också att så här, lite den här typ supermodel campaign-vibesen som fanns förr i tiden har försvunnit lite på vägen. Så jag var verkligen så här, vi har aldrig typ gjort svart bakgrund heller. Nej. Så jag var så här, nu vill jag verkligen göra någonting som mer står ut och blir lite liksom så här, oj, det här var oväntat. Så här är liksom, vi kör en billboard i New York, så den kommer hamna här. Så där ska ditt mitt ansikte lilla pryda. ansikte. Ja. Och det är också tur att jag inte fattar, för fan vad jobbigt att se sig. Men du kommer ju gå förbi den? Eller? Ja, det kommer jag. Det hoppas jag. Annars gör jag något Då fel. står du där och bara, nej, men inte är väl det där jag. Det är inte jag. Nej. Och sen gick faktiskt den här billboarden upp i Los Feliz i LA. Den gick upp i måndags. Och det är den här bilden, men så står det Jer Fabnin Beauty. Och det här är faktiskt en väldigt gullig historia, så den ska jag dra för dig. Det här är på Hillhurst Avenue, så det ligger i ett område som heter Los Feliz. Vi satt på den gatan på ett café som heter Alltime, som för övrigt är, alltså om du inte har varit där, deras French toast. Den är sinnessjuk. Så man ska ta deras, vad heter den? Det är typ så här fat ass salad och deras French toast. Oj, vad Ta gott. båda. Vi satt i alla fall på det caféet. Du och Rasmus? Jag och Rasmus. 5 år sedan, exakt. Och kom på att vi ville att varumärket skulle heta Jer Fabnin. Så att när denna billboarden kom upp, så här, de la till den. Först skickade de en massa förslag på liksom i LA, du vet, det var mer typ så här West Hollywood, Melrose, yada yada. Och sen typ någon dag senare så var de så här, vi har denna också. Det kanske inte ni vill för det är Los Feliz, men den är ändå fin liksom. Och det var så här, men gud, det är meant to be. Det är verkligen på gatan. Det är där ni satt. Ja, och det blir så här, det känns som ett sånt så här full circle moment. Lite så sentimentalt. Där började det och Precis. nu är vi inne i en ny era. Precis. Jag får liksom gåshud. Ja, för jag att det är med. så fint. Jag med. Och sen ska vi köra bussar i Stockholm. Oj, nu river jag sönder hela kontoret här. Typiskt mig. Sen ska ni köra bussar. Precis, och vi ska även köra... Jag är inte hemma för att se det här, vilket är lite tråkigt. Nej, men vi skickar bilder till dig. Jag hoppas det. Och så spårvagnar. Eller nej, tunnelbanor. Nu var du i Göteborg, Göteborg, eller? jag är alltid liksom på västkusten. Du är alltid någon annanstans. Ja, jag orkar inte. Nej, så det ska vi köra. För att fira. Och här är lite förpackning och Precis. hela den biten. Det här känns ju som dina signaturprodukter. Det känns som 2 signaturlooks. Var det tanken, eller? Ja. Och jag var väldigt fast besluten. Att så här, vi ska inte lansera Jer Fabnin Beauty om vi inte kan lansera de här 2 produkterna tillsammans. Och jag hade ju möten med, vi har ju Johanna heter hon som är Head of Beauty och Rasmus, och de var så här, men den stylingmissen är försenad, kan vi inte köpa on the go styling gel? Och jag var så här, absolut inte. Nej. Alltså så här, om vi ska lansera Jer Fabnin Beauty till världen, då ska det vara liksom de här 2 produkterna. Period. En mardröm. Jag alltså. De tycker du var en mardröm. Ja, de tyckte jag var jättejobbig där säkert. Vi skulle lansera detta i december. Alltså egentligen typ ännu tidigare. Men december var ändå så här, the working date som verkligen kändes så här lite naivt men ändå doable. Men så var det ju Breezy Styling Mist som blev försenad. Då sa jag, då måste vi vänta. Av anledningen att jag ville att man skulle liksom kunna få de här 2 produkterna som hjälper mig att få mina liksom most used hairstyles. Har du utgått liksom mest från ditt eget hår eller hur har processen sett ut i att
För det är ju svårt att så här, okej, kommer det här passa väldigt fintrådiga hår? Kommer det passa väldigt tjocka, lockiga? Jättesvårt. Och jag tror att det är det man också så här fick inse lite på vägen. Att så här, lite mer med kläder. Där kan man liksom göra olika storlekar. Precis. Alltså jag pratar så mycket med mina händer. Gör det? Jag älskar det. Ja, jag gillar det. Man gestikulerar. Alltså jag är så passionerad och därför du river grejer också. Ja, jag tror det. Och vart var jag? Ja, hur du tänkte kring hårtyper och sånt. Precis. Så det är skitsvårt. Och jag tror att när vi började med detta så fick vi liksom inse att okej, men det kommer vara svårt att göra en produkt som är liksom helt universell för alla hårtyper. Men det finns inte. Nej. Men vi var så här, okej, men hur kan vi göra det så att det blir så många hårtyper som möjligt? Så vi har haft liksom, jag har ju såklart testat alla produkter, men sen har vi haft många olika hårtyper som har testat alla produkter. Och så har vi försökt tweaka, okej, men den här personen behöver mer fukt, den här personen behöver mer liksom textur. Hur kan vi tweaka, möta i mitten så att den funkar för båda? Den ena personen kanske får använda ännu mer produkt medan den andra kanske får använda det på ett annat sätt. Så att det har varit mycket trial and error som har gjort produkterna till vad det är idag. Ja. Och nu står ni med 2 produkter och hur mycket liksom, kan vi förvänta oss framöver? Alltså jag brukar ju säga det, hade det varit Your Family Beauty och vi bara hade dessa 2 produkter, då hade det varit lite deppigt kanske. Det hade ju varit lite trist. Då hade det fått heta Hair istället också. Ja, men lite kanske. Så jag förväntar ju mig att det blir andra beautyprodukter också. Ja, men vi ville inte döpa det Hair för att vara så här, då snöar vi in oss. Ja, alltså, då kan vi inte liksom produktutveckla. Men sen känner inte jag ett behov av att typ gå in i smink. Nej. För att jag tycker att det finns så extremt mycket andra bolag som gör det så fantastiskt bra. Och det finns mycket bolag som jag själv verkligen tror på när det gäller smink. Men med det sagt så finns det ju andra grejer man kan utveckla. Vi har lite in the works. Ja, så det kommer någonting. Ja, men det kommer någonting. Ja. Det kommer lite nya grejer, vilket är väldigt roligt. Kul! Men du, det här är ditt kontor då? Precis. Så här sitter jag. Och här har du lite nya grejer som kommer. Precis. Det här är det ni lanserar nu, va? När ni ja, så det här kallar vi liksom to pair with hair. Käckt! Är det Borås, va? Ja, men lite, va? Jag tror det. Käckt, ja. Säger du kex också? Nej, kex. Tur. Verkligen tur. Säger du tyken? Tyken? Ja, det visste du inte vad det Vad var. är det? Lite så elak. Va? Tyken? Nej, alltså jag är från Övik så vi är liksom far away. Det ligger ju högt upp så att det är... Tur för dig. Jag kan dra några norrländska ord sen om du vill. Jo. Är det det? Exakt. Jo. Ja, nej, så här är vi. Och vi har ju, alltså våra Go Slow, våra pyjamasar och våra robes är några av våra så här bästsäljare. Och det är väldigt roligt för när vi skapade dem, när jag tog fram dem, då var det så här, jag trodde aldrig att de skulle sälja så bra för att det var så här, vi köper en morgonrock liksom. Jag älskar morgonrock, alltså mitt liv är en morgonrock. Alltså på sommaren ränder jag på mig, hemma i lägenheten, det är ett liv utan morgonrock. Nej, jag vet inte vad folk gör då. Nej, det är inget värdigt liv. Nej. Det är tråkigt. Det är liksom, alla ska ha en morgonrock oavsett om de är från oss eller någon annan. Men nu är det första gången som vi introducerar solida färger, vilket är väldigt roligt. Ja. Så vi kör ju solid på pyjamas och på robes, vilket är väldigt kul. De är så fin och den här kvaliteten, alltså har man inte känt på den, Den är så smör. den är helt otrolig mot kroppen. Alltså jag sover ju naken liksom, alltså butt naked. Och jag kan inte sova i kläder för jag stör mig så mycket på att det vrider sig. Men våra pyjamas är faktiskt de enda kläderna jag kan sova i. För att de följer med också. Ja, de på är ett så väldigt mjuka liksom. mjukt sätt. Precis, så när jag har sleepovers, typ när min mamma sover över eller mina kompisar, då ligger jag alltid i Go Slow och myser. Men du känns väldigt vardagslyxig, romantiserad. Det känns så i alla fall. Att du har små grejer som du gör. Ja. Du kliver upp väldigt tidigt varje morgon. Är det 5:30? Ja, mellan 5 och 6. Men oftast inte 6, mellan 5 och 5:30. Och då, vad gör du då? Nej, men jag myser. Du myser. Alltså jag myser så mycket på min idé. Men gör du det här På då min för att du morgon. känner att så här, men jag måste göra det här så jag har den här tiden för mig själv? Ja, Typ. 100%. Alltså min morgon, jag har 2 gånger per dag där jag kan vara helt av mig själv. Och det är på min morgon, på min morgon. Det är min morgon, på min morgon. På min morgon. Det är morgonen i alla fall. Ja. Inga svenska lärare Nej. här hoppas jag. Det är på morgonen och då är det så här, jag vaknar, jag ligger och drar mig lite i sängen. Myser lite med min kille som ligger, alltså stensover. Alltså han sover så fort. Alltså i vår gamla lägenhet, då kunde jag vakna, alltså sätta på högsta musiken, hoppa, träna, alltså dammsuga. Han sover. Han sover igenom allt. Skönt. Kan du Jag är prova så på det? avundsjuk. Ja. Nej, så jag vaknar, ligger lite i sängen, pratar lite med Rufus, för han är oftast vaken med mig. Och sen Pratar han tillbaka då? ja, men lite så Ja, ändå. Lite. Ja. Sen går jag upp, så gör jag kaffe. Antingen går jag tillbaka till sängen och liksom dricker kaffet. Eller så, nu i vårt nya kök så har vi liksom en liten bänk. Där älskar jag att sitta. En sån mysbänk som man liksom kryper upp i Ja, lite. men det är jättehärligt. Alltså det är så härligt. Och då ser jag liksom, för då sitter jag på bänken och tittar ut och ser liksom
så här, himlen ändrar färg. Alltså jag är ju det är det jag menar. Ja, men det är ju att romantisera sitt liv hela tiden. Ja, men jag är så här, man måste typ göra det. Och speciellt om man bor i Sverige och det är mörkt halva året. Då måste man hitta de där små glimtarna. Ja, liksom. nej men alltså så min morgon är helig. Och jag är också sån här, jag kan göra min sminkrutin på typ 5 minuter. Men jag gillar att kunna stå i en halvtimme och typ så här, prata med min mamma eller prata med min syster. Hon bor i Frankrike. Och det är bara så här, ta det mysigt. Har du någonting så som du gör varje morgon då? Som är en del av den här rutinen som du måste ha med? Förutom att dricka kaffe. Det gör jag. Det är viktigt. Och jag skummar också mjölk varje morgon till mitt kaffe. Såklart. Och Rasmus, det här är värt att notera. Han får kaffe på sängen varje morgon. Får han? Skummar mjölk, jag kommer med en liten kopp. Och säger god morgon älskling. Och pussar han lite. Alltså, han har det så bra. Ja, jag tycker det. Ja. Jag tycker verkligen det. Fy fan. Nej, och sen, jag försöker alltid skriva dagbok. Vissa gånger så kan jag inte göra det. För att jag är bara inte inne i det. Men det brukar hjälpa. Bara så här, få ner allting. Och det är väldigt många som frågar mig så här, men hur skriver man en dagbok liksom? Vad ska jag göra? Men jag är så här, skriv bara vad du tänker. För det gjorde man ju när man var liten. Men då skrev man ju lite så här, det här har hänt kär. idag. Jag är kär i den här killen. Så Rasmus hjärta. Ja. Det gör inte jag. Nej, du gör inte det längre. Nej. Den tiden har passerat. Men det är väldigt så här bara typ, jag kanske säger typ vad jag är tacksam för, vad jag känner, vad jag har liksom. Är det typ som nu inför hårlanseringen så pratar jag väldigt mycket om det. Alltså, så här, för inför hårlanseringen till exempel har jag haft väldigt mycket ångest. Jag har varit väldigt, så här, jag har varit väldigt nervös, väldigt liksom så här, gud vad håller jag på med, kommer människor gilla det? Och då hjälper det att bara få ner det på papper. För då försvinner det liksom från huvudet ner på papper. Så det behöver inte make sense. Nej, utan du bara skriver det som kommer till dig hela tiden. Och jag tror att det är det som är grejen, att det är så många som tänker att det måste vara på ett visst sätt. Ja, och men det är ingen som ska läsa det. Alltså så att du behöver inte prestera heller. Rasmus sitter där. Rasmus sitter där. Jaha, vad har hon nu tänkt den här morgonen? Inte bra grejer här. Men jag tror det är en jättebra grej. För att man kan ju, det spinner ju så mycket tankar i huvudet på en. Och speciellt liksom kring ångest och så. Där kan man ju få så mycket bara hjärnspöken som spökar runt. Och då bara få ner det på ett papper. Så kanske man kan släppa det lite grann. Ja, men faktiskt. Så det försöker jag göra. Skriver du någonting på kvällen också? Eller är det morgonen? Det går alltså oftast morgonen. För då är det den här timman som jag får liksom, eller de här 2-3 timmarna som jag får helt själv. Men ibland skriver jag på kvällen också. Men oftast morgonen. Så du är ingen snosare? Det är inte så att du bara, men jag har ju ändå en timme. Alltså, inte ofta. Nej. Ibland. Så här, värt att nämna. Jag har aldrig försovit mig i hela mitt liv. Alltså aldrig. Jag är en morgonperson. Jag är en morgonperson. Min familj är en morgonperson. När vi säger vi tar sovmorgon, då är det till 8. Alltså min familj har aldrig varit så typ som sovit till typ 10-11 på. Alltså det finns inte på kartan. Men går du och lägger dig tidigt då? Alltså en vardag så är det kanske 10. Ja. Ibland 11. Ibland 9 när jag är riktigt jävla trött. Det har hänt. Men då fattar jag att du kommer upp. Men hur gör du, för du reser ju ändå en hel del och ni är iväg liksom med bolaget. Hur får du de här rutinerna då? Är de så pass viktiga att du ändå tar dig tid? Alltså grejen är när man åker till USA, då vaknar man ju tidigt. Du älskar det. Jag älskar det. Jag kan ju vara så här, det var en gång som när vi var i LA så vaknade jag typ 3 på natten och jag var så här, jag kan inte liksom somna om. Det här går inte. Så jag gick upp och gjorde kaffe, satte mig på balkongen och så skulle jag ringa, Anna, en tjej som jobbar här, för vi skulle prata om hemsidan, hon är head of e-com. Nej, då råkade jag ringa en annan Anna som är så här, Gina Tricot-familjen, hon var deras så här, brand director innan. Råkade ringa henne så här, 3 på natten i LA-tid, så jag sitter, håret åt alla håll. Du ringer på FaceTime, hon svarar. Hon svarar. Halloj! Hon var så glad. Hon var så glad. Men gud, vad vill du mig? Jag var så, gud förlåt. Alltså det, Du sitter uppe mitt i natten och dricker kaffe. Liksom i mörker på en balkong. Okej, så då gillar du den tidsförskjutningen för att då kliver du bara upp ännu tidigare. Ja. Du, vad har vi här på? Ja, här är ju lite... Är det så här städat jämt? Alltså vet du, mitt rum, alltså jag måste ha det städat för annars blir jag helt galen. Nu sätter jag mig ner. Du måste få liksom... Ja, jag fattar. Så alltså dina tankar kan... Ja, och jag har oftast möten här inne. Och då blir det oftast att man så här... Hopp iväg datorn och sen sitter personer och så har man liksom papper och massa skit här. Så jag försöker alltid hålla det städat. Fira nageln för att min nagel är sönder. Sen har jag alltid... Alltså, jag använder ju trådar. Du gör det. Så gammalt. Jag kan inte ha AirPods som åker ur mina öron. Ja, jag har så små öron. Ja, de är jättetragiska. Det är liksom den här delen. Men det gör typ ont att ha AirPods. Jag fattar inte att människor ska springa i det. Det förstår inte jag heller. Alltså jag är så avundsjuk. Eller ligga ner med det. För att det är så. Beteende. Vad är det här för gulligt? Jo, men det här är lite do it yourself som ni ser. Så klistra på den själv bara. Ja. Men Bluestone Lane är ett kaffemärke i USA som när vi hade vår första pop-up så gjorde vi en Iced Vanilla Jerf Avenue Latte. Så nu i år gör vi en
vad blir det? Det blir en Jerf Avenue Lavender Matcha Latte. Så att den kommer kunder få utanför butiken. Just och sen kommer den finnas nationwide i alla butiker. Så att vi skulle fota lite content med den. Men det är så här typiskt mig, du vet. Den här, lite så. Den här har inte jag gjort sönder, men det var någon annan. Nej. Men du har fått någon liten bild med den. Ja. Så då ska alla i kön stå med den. Precis, så man får lite dricka så att de känner sig hydrated and ready. Sen är det här ett band som, den här tofsen svänger där, som kommer finnas för kunder också. Så att när vi kommer ju ha Dyson går in och hjälper till oss. Så att de kommer så styla hår. Och då, om man vill göra typ en half-up med en liten rosett. Kan man ha den där då? Ja, hur gulligt. Det är det finaste. Ja, alltså det är så har du lärt dig att knyta sådana rosetter? Absolut inte. Kan jag lära dig? Kan du? Ja, det finns ett riktigt sånt bra knep. Man gör liksom runt fingrarna. Och så blir det en sån jättecute. Så kan du bara ta hårspänne bakom. Kan du göra till en det får du lära mig, för det vet jag inte. Det är jättefint. Sen dricker jag gröna juicer på ett sätt som är... Gör du det? Ja, men det är bara för att jag hatar sallad. Ja, så du tänker där får du i dig? Ja, jag måste ju få i mig grönt. Förstår jag ju. Smart! Visst är det? Ja, jag bara, vilket hack egentligen. Ja, men alltså det är så gott. Man måste ju få i sig och sen om man inte tycker det är gott att sitta och äta. Nej, alltså när jag äter en sallad, det är så mycket tuggmotstånd. Och när jag har ätit halva så känns det som att jag har ätit i 5 timmar. Men så är det så mycket kvar. Jag vet, det tar aldrig slut. Nej, det är få sallad. Alltså det är vissa som jag gillar. Men så att jag försöker alltid dricka Vad är din favoritmat? Jag är lite weird. Är du? Ja, det är jag. Jag kan inte ljuga. Jag gillar inte jättemycket mat. Alltså Nej. jag är liksom Du är en sån kräsen. Ja, en kräsen jävel. Älskar frukost. Alltså det bästa som finns. En bagel. Underbart. Älskar Asian fusion. Alltså Berns. Jag älskar deras mat. Jag med. Alltså det finns ett par Varför spring går rolls. inte folk dit oftare? Nej, jag blir provocerad. Alltså, jag förstår inte. Och varje gång jag säger så, jag ska äta Berns, vad menar du? Jag säger jag bara, gud, det är så länge sedan man åt där. Alltså det är så gott. Nej, det är så gott. Det är spring rolls som inte finns på menyn. Va? Finns det special? Ja, det är skål. Så jag älskar sånt. Jag gillar lasagne. Ja. Det gillar jag. Jag gillar inte pasta annars så mycket. Har börjat gilla hamburgare. Men om jag äter en hamburgare så är det en bebishamburgare. Ja, en children menu. Typ på bröden. Alltså. Då kan man liksom köpa liksom en cheeseburger, en liten bebispuck. Skitgott. Men jag skulle aldrig få för mig att äta en stor. Nej, med så här tryffel och lök. Nej, och sånt. du gillar inte allt. Den ska bara vara cheese typ. Lite ketchup får jag vara på. Ja. Okej. Så jag är lite har du någon så snacks som du brukar snacksa på? Eller är du ingen snackstjej? Alltså jag älskar... Frågan är vad jag gillar. Frukt, bars, nötter. Nej, okej. Det var inget som gick hem där. Nej, alltså jag är ju lite konstig. Jag älskar frallor. Ja. Det är det bästa jag vet. Nybakat bröd. På sommaren bakar jag bröd varje morgon. Ute på ert landställe? Ja, alltså jag och min pappa varje morgon. Vi sätter deg på kvällen. Alltså du myser så mycket. Jag gör det. Men jag gillar, alltså ni vet sån här typ kex typ. Ja, såna kex. Aha. Och man köper paprikasmak. Och sen i ost, alltså det finns en liten ost som är alltså mjukost typ. Men den är rund. Jag tror att du vet vad jag pratar om. Ja. Som exakt. är lite så här örter i. Ja. Den kombinationen. Brukar du ha det här då? Nej, men jag kanske borde börja inköpa. Ja, jag har det alltid tycker hemma typ. Att du ska ha det här på. Men jag är glad att jag varför har är du ingen hemma, liten minikyl här eller någonting? Jag har liksom mina träningsskor, mina sletna träningsskor här istället. Ja, det är den andra timman jag får per dag. Så att vara själv. Det är det? När jag tränar. Det är när du tränar. Och vad gör du då? Springer eller går på gym? Eller? Jag kör med en PT. Alltså jag kör det 4-5 gånger i veckan. Och den timman är alltså helig. Man får inte nudda den. Om någon försöker boka in ett möte. Ingen får röra den. Har det alltid varit så? För jag tänker så här att väldigt många... Gud vad otrevligt, vill du sitta? Jag bara så står upp liksom och du är så liten där nere. Jag verkligen sätter mig här. Det är jag som är otrevlig som står fortfarande här uppe. Inte. Jag ser verkligen ut som en lärare också. Så ja, Matilda, då ska vi se här. Vad du har gjort fel idag här. Och säkert jättemycket. Säkert jättemycket. Gjorde du det i skolan? Var du stökig? Nej, men jag hatar skolan. Värsta stället på jorden. Alltså, jag hade nog kunnat vara ganska duktig om jag verkligen ville. Men jag ville absolut inte. Nej. Jag gick ut med liksom bra betyg. Men jag tyckte det var skittråkigt. Passade inte in. Hade liksom, högstadiet var det jobbigaste. Då var jag liksom, ja, men då, det var jobbigt. Jag var en utsatt tös. Gymnasiet kändes bättre. Jag hittade liksom vänner som blev mer liksom mitt gäng. Men alltså skolan är värsta platsen på jorden. Men på grund av liksom skolan i sig eller mer liksom människor? Alltså och att alla är elaka? Man är liksom. så jävla elak när man är i den åldern. Alltså människor är så groteska. Det är på ett sätt som är helt sinnessjukt. Sen har jag också bara aldrig...
Alltså jag har aldrig riktigt gillat att göra saker den traditionella vägen. Nej. Så att säga, jag försöker alltid liksom vara lite så jobbigt innovativ och liksom hitta andra sätt att göra saker. Och det är klart det uppskattas. Men gud, det gillade inte lärarna. Nej. De bara, snälla kan du bara gå efter det här vi ska göra? Ja, alltså i syslöjden så gjorde jag en liten clutch. Jag var ju ändå lite ahead of my time. Jag var ju typ, verkligen. Jag var ung då. Då gick jag på Daltorp och det är så här 7:an till 9:an. Så skulle man göra ett projekt, man skulle sy. Nej men jag tog alltså leftover leather pieces och gjorde en liten patchwork clutch. Oj, men gud. Och den var förmodligen inte jättesnygg. Alltså det är så här, Men tanken var ju jättegod, men arbetet var nog ganska fult. Alltså jag var inte så duktig på att sy. Men där var ju liksom, där fick jag ju alltså en utskällning. Vadå, du hade tagit grejer du inte fick Ja, jag eller? vet inte. Hon var inte nöjd med mig. Nej. Men du, kan inte vi få se din studio också här nu? Jo. Jag har ju Den är sett den. städad. Men ni ska få se den. Är den städad? Ja, nu är den det. Jaha. Alla som har kommit ner idag har varit så här, men gud, det är så här det ska se Alltså ut. förlåt, men Rufus har alltså sin egen skål Ja. med jerf. Helt otroligt att det är här ni tar så mycket bilder. Ja, nej men det är så skönt. Och jag vill att vi ska kunna vara snabbfotade. Att jag säger, men kunde vi se en bild på det här? Då kör vi, då tar vi en bild på det. Istället för att säga, ja men vi kan fota det nästa vecka när vi har hyrt studio. Ja. Kolla, vi har en till rolig grej. Nej, det blir ju provrum. Det här blir provrum. Ja. De går liksom ut. Jättekäcka. Har du någon liksom, favorit från... Vad var liksom det du började göra? Vad var första produkterna? Det är ju lite som att fråga om man har ett favoritband. Ja, man kan inte göra så, eller hur? Jag tycker inte det. Nej. Men Men nu när du gör det så... jag har ju en favorit. Nej men grejen är att jag är lite så här, jag går lite perioder. Alltså jag brukar inte tänka så här, vad har jag för favorit, utan jag brukar mer vara så här, vad för plagg använder jag alltså hela tiden just nu. För att det går typ våran breezy shirt som jag har på dig. Den har jag ju, alltså jag har ju så många hemma i olika storlekar, i olika färger. Alltså jag använder ju dem liksom varje vecka. Och det är samma va, som den där randiga som hänger där. Precis, så det är samma som den har randiga. jag också. Jag vill göra en oversize skjorta som inte var så lång. Det fanns inga på marknaden. Våra kavajer har jag liksom, jag är på med dem hela tiden. Ja. Och det är det samma som det är här, eller? Den du har? Ja. I oat. Och byxor till. Precis. Och de byxorna är ju, alltså vi får ju mycket uppskattning för dem. Speciellt också för alla våra byxor kommer i tal. Exakt. Och det det här är har jag hört så uppskattat. mycket. Ja. Att det är så uppskattat för att ni har så väldigt långa byxor. Alltså Precis. verkligen långa byxor. Ja men jag var såhär, ska vi göra en talvariant? Då får den ju vara. Då måste den ju vara lång. Ja. Jag vill ju att en lång person ska behöva lägga upp byxorna i Ja, så fall. precis. Inte så att man köper tal men sen blir det fortfarande en liten ankle pant. Ja. Det känns ju helt värdelöst. Nej. Så de är långa. För det uppskattas. Verkligen, och det är jätteroligt att ni gör, för jag tänker det är ju såklart en extra kostnad och ett steg till liksom. Att göra tal i alla storlekar också. Jag vill prata lite mer beauty. Så att ta mig till skönhetsprodukterna. Jag har ju ett litet skåp, eller ett litet. Ett litet. Kolla den här är till dig sen. Är det? Men kolla, du hade ju redan en vit skjorta. Så någonting för att ta med till. Jo. Man kan aldrig få för många. Nej, alltså man behöver faktiskt. Man behöver. 2. Eller 4. Eller 4. Okej, kan du först berätta vad det är här? Ja, men en av mina bästa Det ser ut som en vänner. tårta. Det är inte en tårta. Nej. En av mina bästa vänner driver ett bolag som heter MEJ, som är hårklämmor. Ja, just det. Som heter Julianne. Så att förra året så hade de ett PR-utskick för Valentine's. Sluta. Men här i är liksom Ja. sluga grejer. Blandat. Ja, det är liksom vad är det här? Lite polaroidbilder på mig själv. Men sen är det lite MEJ-grejer, lite hårklämmor. Man vet aldrig när man behöver den. Just det. Men vart bor hon? Hon bor i LA. Ja. Så vi lärde känna varandra genom Instagram faktiskt. Hon är en av mina så här, idag bästa vänner. Nej. Har du fått mycket vänner och bekanta så via Instagram? Ja. Ja. Alltså jättemånga. Typ Angelica, Ja. Som du träffade förra veckan också. Vi lärde känna varandra genom Instagram. Men Så- ganska tidigt, eller hur? Ja, och så jag åkte upp till henne liksom. Och så fotade vi. Och så åkte vi till någon liten så här slug. Liksom. Alltså det var bara någon liten så här sten. Ja. Typ ett vattenfall som absolut inte var ett vattenfall. Det var liksom på sidan av typ en motorväg. Så satt jag där och ålade mig i vattnet och hon fotade. Alltså det är så Just det, konstigt. för hon är fotograf ju. Ja. Ja. Nej men så här, Okej. en necessär har jag typ alltid med mig. Den Och kan vi ta här med. är ett cover. Ja. Lite Alltså- olika vibe. Men gud, de passade jättebra. De passade ju. Snälla. Det är Obehagligt. samma. Ja, det är Så mitt fint, cover. så fint. Här är ditt cover. Ja, och sen här då. Nu ska vi se. Nej men Här har jag- sluta, Matilda. Så här är, jag har lite sorterat. Så typ här är produkter som jag faktiskt så här, alltså verkligen använder. Ja. Och har liksom en backup stash på kontoret. Sen här, Jag känner att jag måste Ja, ta mig ner en sätt nivå dig. till. Jag verkligen sitter. Ja.
Du är vig alltså. Jag är faktiskt ganska flexibel. Verkligen flexibel. Men du, mycket brands som inte finns i Sverige. Men gud vad jobbigt. Nej men så är det. Det här, jag älskar. Kan man inte alls köpa det då? Vet du, man kan köpa det från typ Cult Beauty eller vad det är. Typiskt. Vet du, jag älskar det här. De är så bra. Men vadå, det här är bara liksom extra produkter? Ja, så det här, jag får ju mycket skickat till mig. Men dels, alltså, shoutout till alla svenska PR-byråer som skriver innan. Jag uppskattar det så mycket. För att jag vill inte ha så mycket produkter heller. Nej. Så att det är väldigt, väldigt uppskattat. Sen får jag fortfarande inte så mycket skickat till mig ändå. Alltså den här bronzern, den här säljs ju tyvärr inte i Sverige. Nej. Det här är ju Merit. Alltså den här är ljuvlig. Oj, vad fin. För att jag är inte jätteduktig på smink. Jag är så här, Är du inte det? Nej. Nej. Jag kan sminka mig. Du gillar ju att liksom kreativt måla. Ja, men jag är inte liksom... Jag vet inte om jag lägger ögonskugga. For the life of myself, I could never. Men har du någon som alltid sminkar dig då? När jag gör events och sånt, alltså typ som middagen, då sminkar ju Hanna mig. För att jag... Oj, nej. Nej, det går inte. Hade inte sett bra ut. När jag gör typ events eller så plåtningar, så stora viktiga plåtningar, då har jag ju en makeupartist. Men som idag sminkar jag mig själv. Ja. Men gillar du mer när någon sminkar dig? Jag älskar när Hanna sminkar mig. Nej men det är så ljuvligt. För då kan jag också sitta och jobba samtidigt. Så det är väldigt skönt. Men i min vardagsrutin, då behöver det vara snabbt. Ja. Alltså det behöver gå liksom 5 minuter. Oftast så tränar jag på morgonen. Och då kommer jag tillbaka till kontoret, duschar och sminkar mig på 5 minuter. Och sen liksom har jag möten och kör. Just det. Men håret då? Mer om jag gör det eller om andra gör det. Nej, om du är picky om någon annan gör det. Ja, men det är nog. Nej, men jag tror att människor blir lite rädda att göra mitt hår. Så att det blir oftast fel. Ja, men det slår fel. Ja, men jag hade varit livrädd. Tyvärr. I don't know alltså. Fast jag kan det så hade jag inte kunnat det. Jo, du hade kunnat göra mitt hår. Jo, absolut. Men jag hade ändå varit livrädd. Ja, det kanske du hade. Prestige är det att göra ditt hår. Det tror jag det är ju ikoniskt. Alltså så är det ju. Och tyvärr så blir det lite tokigt ibland alltså. Det blir ju det. Så att jag gör oftast mitt egna hår. Hanna gör mitt hår fantastiskt. Alltså hon är så, alltså jag låter som hennes så ambassadör här. Men Hanna Lindblom vi har känt varandra sen. Hon sminkade mig på mitt första Nelly-jobb när jag körde min katalog första gången. Då var det hon som sminkade mig. Och sen dess har jag bara varit helt så här, det finns ingen bättre än henne. Alltså hon är så duktig, hon är inte utbildad liksom inom hår. Men hon gör mitt hår så fint. Hon är så duktig. Hon är så gullig också bara. Hon är den sötaste människan i hela världen. Ja, lugn och gullig. Ja, underbar. Gillar henne. Så den här är alltså killer. Den är så bra. Ilja säljs i Sverige nu. Finns det på Men de ska sluta. Åh nej. De har tappat sin agentur i Sverige. Nej, vad tråkigt. Ja, så det finns lite kvar på vissa sidor. Kanske man ska passa på. Men sen kommer de sluta. Jag hoppas de kommer börja igen. Det är väldigt bra. Jag vet. Den här är liksom lite mer bara påfyllning. Och jag får inte plats med det hemma så jag slänger in det här. Summer Fridays Jetlag Mask. Alltså magisk. Vet du, den här köpte jag i USA, jag vet inte hur många år sedan. Nej. Alltså, då fanns det ju bara. Men köper du om den då? Absolut. Det finns ju så mycket bra produkter idag så den kan bli lite glömd. Men jag har alltid en hemma. Den är jättebra. Har du den hemma nu eller vill du ha den? Oj, får jag en? Ja, men du kanske vill ha en. Det har en liten storlek. Nej, men jag tar jättegärna en liten storlek. Nikita, ta den. Får jag beautygåvor av dig nu? Du kan. Är det något mer du vill ha? Alltså det den här bästa onsdagen i mitt liv. Vill du ha en liten blush från sig? Nej men sluta. Vet du, jag har försökt beställa dem. Nej men då så. Här, välfärd. Jo, Elin har ju då letat de här i LA, men hittade de inte. Nej, men... För de var slutsålda. Nej men sluta. Jag vet. Så. Vilken är din favorit? Gud, jag kommer ju aldrig ihåg hur de ser ut. Jag tänker någon av dem där ser väldigt fina ut. Det känns som att det var en... Vilken var det? Jag tror att jag har en hemma som är min favorit tror jag. Som är lite typ ljusare, lite så här kallare rosa. Jag tror inte ens med den här idag heller. Så, jag har hört att de är jättebra. Ja men så. Jag kommer ta. Gud, det är som att sitta inne på en egen liten butik här. Ja. Shoppar jag här? Ja, jättebra. Blir det en swish off camera? Ja, exakt. Jag ska swisha sen. Nej, det blir det inte. Du, den här då? Vad tycker du om det? Det här är face primer. Glow and Sculpt. Alltså vet du, jag fattar inte primers. Nej, men vet du, det är svårt alltså. Ibland tänker jag, funkar det verkligen? Ja men det är typ så här, jag använder typ aldrig primer. Inte jag heller. Nej, för att jag tror om man har väldigt, väldigt fet hy, då tror jag man vill ha det för att matta ner. Men jag tror inte annars att man riktigt behöver det liksom. Min kollega älskar Anna. Alltså det är hennes, alltså hon fick en av mig och hon var så här, det här är det bästa jag har testat liksom. Men jag tyckte att konceptet av att man så här rullar på den var roligt.
Men sen ibland blir det lite, jag fattar inte. Nej. Jag är inte så duktig. Men det här är en favorit till mig. Vilken shade är detta nu då? Sandglow. Alltså de är jag ju använder båda. Alltså, magiska. de är så fina. Men de här finns som sagt att klicka hem. Så de här kan ni klicka hem. Det är som en glowy... Ja, det var de bruna Ja, men som en glowy bas Alltså liksom. de är så fina. Och jag älskar att använda den som en så här, typ på sommaren om jag bara vill ha lite så älskar jag använda den som en bronzer bara. Så här på höga punkterna bara puff, klar. Det är en produkt som jag alltså använt i flera år som jag liksom typ alltid kommer tillbaks till. Och sen är det ju som sagt då mycket Summer Fridays. Och där är masken liksom Masken number one. är, det är typ den jag använder. Speciellt nu på vintern, då använder jag den varje kväll. Och sen har vi lite glossier. Ja, jag behöver alltid ha en lotion här så det har blivit den. Ja, det är en body lotion alltså. Ja. Och sen här är lite mer liksom sånt som också är lite blandat. Jag har typ fått lite grejer. Vet inte riktigt vart jag ska lägga det. Det är så mycket kul här vet du. Ja, det här är det roligaste jag var med om. Nej men det är bara ta om du vill ha någonting. Allt är oanvänt, tror jag. Lillbutiken. Men du, Swede. Du har gjort någonting med Swede, eller hur? Ja. Det stämmer. Det är ju ett svenskt brand ju. Precis. Miracle Powder är faktiskt alltså, jättenice. Ja. För det är enkelt. Man kan bara svepa på det. Svep på bara, det är lite glow, blurrar lite. Jag kan dock inte ta för många lager av den för då tycker jag att den blir lite för nästan glittrig på mitt ansikte. Men om man bara liksom kör lite, alltså den blir så fin. Och jag känner inte heller att så här, huden kloggas inte ihop. Nej. Man får fortfarande andas, alltså den är så bra. Okej, alltså jag ville kolla lite mer på det här för att det är ett litet härligt stash. Men sen vill jag se everyday liksom. Okej. Det är inte slut här. Nej, det är Summer Fridays, precis. Aha, så de har också ju, såna. Ja, de släppte ju, detta är deras Dream Oil, så här lip oil som har varit väldigt uppskattad. Jag har faktiskt inte använt, gud nu blir jag rädd. Jag vet att det ska bli ett baksug. Sprätta och... Den ser väldigt trevlig ut. Väldigt. Men jag blir ju ibland så när jag får grejer att så här, det hamnar liksom här. Vilket är lite dumt för det finns ju väldigt mycket fina produkter. Men känner du dig mättad på beauty? Att du är så här, det är väl kul men jag kör det. Alltså konstigt nog typ inte. Sen har man ju, alltså jag är väldigt så lojal till produkter jag gillar. Typ såhär Barbara Sturm, jag har använt deras produkter i, alltså sen 2018. Typ älskar Rhode, det gör jag. Alltså deras skincare rutin, hela den, använder den. Hur kom du först i kontakt med Rhode? Var det att du... De skickade det till mig. Jag var i USA samma år som det lanserades. Just det. Så då skickade de till mig och så var det bara så att så här, jag började använda det. Och sen har det bara fortsatt. Och sen när de kommer med hudvård och allting. Precis. Men så deras läpp är ju faktiskt alltså min favorit. Har du någon annan favorit från deras produkter? Som är sån, men nu får du säga en. Säg inte allt. Ja, det har jag. Men den ligger ju i min Okej, vi tar den sen. Vi kommer dit sen. Vissa grejer är jag verkligen så här lojal till. Dessa är gulliga, dessa pimple patches. Är de i någon form eller? Ja. Är de? De är jättesöta, det är små smileys. Nej men sluta, i färger. Jättegulliga. Sluta. Jag tar på mig de här och Rasmus kollar på mig och bara, gulligt. vad gör du? Och jag bara, Små patches. Men det här är också American va? jag vet inte om det är typ UK. Ja okej. Ja, UK. UK. Ta en och testa. Men gud. Du Matilda, kan inte är säga du nej. säker? Du kan inte säga nej. Hourglass gillar jag verkligen. Deras concealer, den ligger också i min vardagslåda. Men Pat McGrath, deras grejer är faktiskt väldigt gulliga. Den här paketeringen orkar man inte. Alltså jag är verkligen Det känns sån. också så du. Ja men en del av mig är så här, älskar det här gulliga och sen en del av mig är så här, älskar det clean. Ja, jag jag fattar. gillar typ kombinationen av båda. Det är väldigt roligt att så här, Jag hade inte bara velat ha sånt. nej då hade man ju känt sig manisk. Ja, exakt. Faktiskt. Lite. De här patchesen och det där. Det är så galet. det blir inte bra. Men då måste man bryta av. Precis, med lite Barbara Sturm. Med lite clean. Den här är en lip wrap reviving balm. Väldigt bra balsam. Läppbalsam. Gillar Har du ofta något på läpparna eller? alltid. Gud, jag känner mig naken om inte jag har något på läpparna. Jag är så typ när vi har grejer. Så Rebecca, vart är mitt läppglans? Hon är så här. Och gå runt med det. Ja, men alltså, Några extra i fickan. här har vi, alltså nej det var så synd om mig. Så synd om mig. Ja, det var det. Jag bränner mig sällan. Alltså jag har sett grundpigment tack vare min pappas sida av familjen. Alltså blir lätt brun. Alltså bränner mig verkligen sällan. Vi var på ett fotojobb i Mallorca förra året. Alltså, jag hade så solfrossa. Jag mådde så dåligt. Du hade inte använt SPF då? Nej, jag är ganska dålig på SPF överlag. Skäms. Det kan vi inte prata om. Det trodde inte jag. Nej, jag vet. Men det ligger massa SPF här. Ja, det är bra i förpackningarna bara. förpackningen. Du har ju stashat upp sen den där skadan De skickade det till mig när vi var i Mallorca då. Så alltså jag var så kallsvettig. Och så var min syster med. Och så gick hon in till apoteket och skulle köpa. Och sen kom jag in liksom i apoteket lite så här rosa röd. Han var så,
oh it's for you, you're the one who needs help. Jag sa ja det behöver jag. Så det var en vätskeersättning. Som du fick då för att du var så uttorkad. Men de är jättefestliga för de är liksom jätterosa. Festliga också? Jättefestliga. Nej så det är ju lite festligt. Sen har jag väldigt mycket så här små prover eller så här små... Det undrar jag, reser du lätt eller är du en sån som tar allt? Att du säger, men jag klarar mig inte utan så jag... Vad skulle du gissa? Jag hade gissat på att du tar allt. Ja, absolut. Att det är liksom 3 necessärer. Ja, kanske minst. 4. Ja, det gillar jag att du sa. Det är för kort. Det var jättetråkigt om du sa att du hade liksom Nej gud, jätte out of character. 4 produkter. Nej, absolut inte. Jag var i chock. Jag åkte då med Elin på en resa och Elin hade 2 produkter. Hon försökte säga till mig att rengöring och kräm var samma sak. Och sen här har vi lite Jerf-prover. Mycket roligt. Wow. Lite av grejerna. Ja. Det här är lite roligt, det här är ett ljus. Ja, har ni släppt ljus? Nej. Kommer det? Får du se. Ja, då hoppas jag det. Alltså doften är ju magisk. Du, doften på hårprodukterna, det måste ni göra andra grejer. Ja, och det är det jag med känner. Ja. Och det är därför jag Du sitter måste här med göra ett ljus. body. Ja, Jag vill liksom... jag vet. Ja, men jag har Kräma. det blir lite roliga grejer. Ja, det blir det. Så att det är mycket, jag har så mycket aluminiumtuber hemma i min lägenhet. Alltså såna här liksom med alla prover. Det är ju på ett hoarder Vad sätt. brinner du liksom mest för nu då? Är det kläderna eller beauty? Alltså vad är det du vill? Alltså jag brinner så mycket för båda så att det är jobbigt. Och jag brinner så mycket för liksom det hela, så jag är creative director i bolaget. Så att så här, det kreativa konceptet och liksom brand, det sitter ju jag med. Och jag brinner så mycket för det. Alltså det finns inget roligare. Alltså det är så jobbigt roligt så att jag blir nästan provocerad. Det är verkligen så här, alltså det är så kul. Det är så roligt. Men känner du någon gång, nu berättade du att du tar bättre hand om dig och allt sånt. För jag tänker, när man har så kul jobb, det är då det är så lätt att man bara hela tiden. crash i en vägg. Men är det därför du också tar större ansvar för din hälsa och din tid kanske? Ja, och jag är väldigt liksom in tune med mig själv. Så jag har haft perioder där jag har varit så här, de har typ sagt till Rasmus så här, men Rasmus nu liksom, jag är på bristningsgränsen, så nu måste vi åka till alltså vårt sommarställe och bara disconnecta lite. Men så att jag naivt, men jag känner att jag har kontroll. Skönt. Och kanske när man har ett större team också, så klarar de sig lite utan dig verkligen. ibland. Det blir ju bättre och bättre liksom. Exakt. Här är mina borstar. Det här är ju M&J. Är det det? Vet du, jag tittar på den här så mycket när du borstar ditt hår. Jag skulle säga ta den, men du vill nog inte ha en som jag har använt. Har du tvättat? Jag har nog faktiskt bara använt den typ några gånger. Jag fick den nyss. Jag kommer köpa en sån när jag... Jag fick den det i finns februari. typ inte i Sverige, eller hur? Du får ta den. Nej, men det finns Du inte kan i Sverige. tvätta den. Jag bara, ja, men jag kan tvätta den absolut. Men jag har sett när du gör det. Vågar inte. Jo, absolut. Men jag är så... Du kan inte ge mig mer saker nu. Det klarar jag inte av. Nej, vad tråkigt. Alltså, Mitt kärleksspråk är ju att ge. är det det? Jag frågar vem som helst. Okej, men då kanske jag kan tycka om. Men, ja, man älskar ju. Den så, är, alltså. alltså den är Men så i alla bra. fall, den här är ju väldigt, det ser väldigt fint Den ut är när du jättebra. drar den till en... Alltså den är jättebra. Och jag har på riktigt, jag fick den i februari. För jag har typ 3 stycken hemma. Alltså den är fräsch, jag lovar. Och är den inte fräsch, då kan du sälja den på eBay och säga den har borstats Matildas hår. Den har fortfarande kvar hennes hårstrån här. Lite så Dina. Undrar om folk hade köpt den. Alltså jag hoppas inte mycket pengar. 100 Nej, kronor. för då är det... Men jag tror att det finns såna. Det gör det säkert. Ja, I alla som fall är det galningar. blir Men jag kommer inte sälja den. Nej, jag tycker inte det. För jag vill verkligen ha den. Alltså, jag den är tycker hon så gör så bra. fina grejer. Nej men de är magiska. Jag Varför ber om finns ursäkt. de inte? Kan du be henne Ja, jag vet. i Jag tror Sverige? typ att hon pratar med någon så här återförsäljare i Sverige. Men jag ska fan säga det för att det är så många. Ja, och klämmorna. Ja. Alltså jag kollar på dem så mycket och så är det för jobbigt att beställa Ja, jag det. vet. De är så bra. Ja. De är så fina. Magiska. Jag hade sagt ta den men du vill nog inte ha den från en hårspray på. Alltså jag kommer härifrån så här, alltså, superkasse med grejer jag har fått. Vad är det här? Där är mest bara, tror jag, vad är det här? Ja men det är lite paketeringsförslag. Ja, solglasögon. Solglasögon, de här är jättefina. De är från... Jättefina. Jag vet inte om de sitter rätt nu. Vad är de från? Demi by Demi. DMI by DMI. Väldigt fina. Sen är alltid lite... Alltid lite. Advil. Lite menstrual pain relief. Gärna amerikanska för de är lite starkare. Men det är också för att de också använder verkligen ord på ett annat sätt. Ja, jag vet. Ja, men som inte vi kan göra men jag här. blir så lurad. Så man tror ju på allt. Man Jag bara, är ju lurad. Ja. Vad bra. Liquid IV, yes Ja, I want. älskar det. Och det är så en vanlig vätskeersättning. Alltså, Perfekt. så har och jag där alltid ligger någon road. Alltså jag någon har, liten road någonstans. jag har väldigt mycket road. Ja. Ja, men så det Du är är lite supportive. Ja, I am. Okej, jag vill se... Mina everyday makeup products. Okay.
och främst, vad är det här för necessär? För jag tittar på den när du har haft den och tyckte den är så fin. Du kan ta. Nej, tyvärr. Den kan jag inte ta. MD på. Men det är min kompis Julia som jag också lär känna genom Instagram. Hon har ett konto som heter Millennial Decorator. Som sourcar vintage-skor, smycken och sådär. Och hon har tagit fram de här. Så att hon har liksom ett samarbete med en liten så här embroidery-studio egentligen i LA. Så att jag har fått den här av henne. Så jag har 3 olika varianter. Det känns som du har mycket necessärer. Ja, här är min typ vardagsnecessär. Här är ett prov. Sminkar du dig då på kontoret? Ja. Eftersom du tränar ju typ varje morgon. Så att då är det här du sitter. Det är hysteriskt. Nej men alltså jag hoppar in i duschen på ett liksom och bara och sen hoppar jag ut. Och sen någon gång har jag gått med morgonrock från toan hit och så har jag tänkt att nej men det här ser inte bra ut. Det här kan jag inte tänker så här, kan man inte sitta här i lite morgonrock? Jo men för jag tänker att vi säljer morgonrockar. Så. Ja, exakt. Jag hade suttit här i morgonrocken. Ibland går jag hem på, alltså efter jag tränat och duschar och gör ordning med där. Det beror lite på hur dagen ser ut. Ja. För ibland känner jag mig lite för underlig som duschar på kontoret. Gör du det? Ja, så här, chefen går och duschar. Alltså, jag tänker att folk tycker det är lite konstigt. Jag tror det. Vissa tycker det är jättenormalt, men vissa tycker jag är lite weird. Va? Jag hade inte tyckt det var konstigt. Men att ni har en dusch här, det tycker jag är mer otroligt. Ja, vi har en dusch här och en på övervåningen. Nej. Men det är bara jag och hundarna som använder dem. Och hundarna såklart. Ja. Men du, som med ditt hår nu, hur ofta tvättar du? Max 2 gånger i veckan. Ja. Och innan var det typ ännu färre. Innan körde jag väldigt mycket till pilates. Och då blir man inte så svettig. Nej. Så det var väldigt tacksamt. Alltså nu när jag tränar, jag boxas 2 gånger i veckan. Ja. Och sen resten tar jag lite alltså vikt liksom. Jag blir svettig. Alltså väldigt svettig. Har du några tips? Det är en väldigt, alltså jag får den frågan väldigt ofta just från många som tränar. Vad har du för tips då? Ja men då har jag ett sånt tips. Att det finns torrschampo som är mousse. Den är ju blöt liksom. Så när det känns ju äckligt för du är blöt och svettig. Men det är ingen fara. Då tar man i den och sen bara fönar man. Och då känns det som nytt igen. Det får du ge mig. Alltså inte ge mig. Jag kan ge dig. Vi gör så, jag ger dig sen lite grejer. Jag menar du får ge mig namnet. Ja. Jag tror att jag lämnar bara gymmet och bara, jag får eftersvettas av det här. Och sen typ borstar jag igenom det. Ja. Men det är vad det är. Det är inte så nice alltid. Alltså, det men stylar du om håret då? Jag brukar typ göra en sån liten quick touch. Alltså då kan jag ta liksom, ofta så tar jag ju då våran Breezy styling mist. Och så liksom sprayar jag i det i typ rötterna, lite längderna. Och sen går jag in med min Dyson Aera rundborste och bara kör till det. Och det brukar faktiskt, alltså det brukar kan räcka. Inte du innan vi går härifrån bara visa din lugg? Snå till den en gång. Jo. Det kanske jag kan. Jag vet inte om jag är så duktig på det nu framför. Va? Jag blir jättenervös. Blir du nervös nu? På ditt eget sätt? Okay. Ja. Om inte du kan det, vem kan det då? Nej, verkligen. Det är då det kommer fram. Ja. Du stylar aldrig själv. Du har aldrig gjort det. Alltså jag har fått pollen så ursäkta mina ögon. Det är skitjobbigt. Därför du börjar gråta nu. Okej, men då tar du i den. Så den tar jag alltid. Sen mer saker som jag alltid har med mig. Men dels ett prov på en produkt som hjälper mig. Sen har jag alltid min också on the go. Sen kommer det produkter som inte är mina produkter. För detta är ju bara de 2 produkterna jag har. Ja, du har ju bara 2. Så det. Men så de har jag faktiskt alltid i necessären. Kan inte du berätta hur du använder, för den här använder du till sleek look. Ja. Men visst kan du använda den på andra sätt också? Så att den använder jag främst till sleek. Och det är typ det enda liksom, som verkligen får bort allt mitt hår. Jag tror att den är oöppnad den där. Men du får jättegärna öppna den. Får jag? Ja, det är klart. Jag ville bara visa konsistensen lite. Mums. Jag blev väldigt glad när jag öppnade min. För att den är så lätt och men jättebra att jobba med för så sleek. Men också att man kan ju typ göra så här och sen ta i den. Precis. Så här. Och det är det jag gillar att göra. Att så här, doften. Visst är den god? Och jag har ju aldrig på en parfym. Nej, du har inte det. Aldrig. Du är ingen parfym? Aldrig. Nej, jag hatar parfym. Och jag har liksom, nu har jag inte med mig den här, men jag har liksom Bats deodorant. Vad hade du? Bats, det är som man köper på apoteket. Ja, den ja! Ja, den gamla rackaren. Den använde jag. Och unscented liksom. Så att när vi skulle skapa de här produkterna så var ju, alltså doften var ju det svåraste. För jag är så specifik. Det ska vara väldigt liksom, alltså universal, men det får inte bli för tungt. Jag vill inte att man ska må illa av det. Så att det var svårt. Men jag tycker att vi lyckades väldigt bra. Du har verkligen lyckats. Så det är så jag gillar av den också. Att så bara samla ihop, typ göra lite. I fredags hade jag liksom en klämma i håret. Och så var det lite frizzy ute, det regnade. Så när jag kom till kontoret då kan jag ta den liksom i topparna bara för att det ska liksom... Så att det är så jag gillar den. Och sen så har jag ju då hela Rhode... Liksom, allting. Det enda jag inte har är deras cleanser, för den står i duschen redan. Ja. Men så de använder jag. Och när man pratar om såna här produkter från Rhode då, som man verkligen så älskar. Alltså deras glazing fluid, den är magisk. Så att den går också, dels använder jag ju det efter. Jag går alltid med deras
Milk först och sen den här. Men den här är också så fin att använda, att blanda ut med typ en foundation, en skin tint. Just det. Du skulle kunna blanda ut den med alltså typ en blush om du vill det. Den är så versatile. Jag tänker mig jättefint att blanda den här med ett kakblush. Alltså om man skrapar lite. Ja, för då blir det ett sånt flytande glowigt blush liksom. Du tog redan i det. Den är gör det. Den är väldigt mycket vattnigare än vad jag tänkte att den skulle vara när jag testade den första gången. Det är sant. Och så den här gillar jag jättemycket. Ja, den är fin. Den blir också så här, alltså det är verkligen, hela rutinen gör verkligen, alltså det är perfekta basen för smink. Och det är så här, har du inte en bra hudvårdsrutin då kvittar det vad det är för smink på dig. Då kommer det lägga sig fult. För mig är det verkligen så här, det börjar med hudvård. Men har du alltid haft en problemfri hy? Ja. Så det har funkat för dig också att använda lite vad som? Ja, och det är därför jag också är så här, när människor frågar mig, typ funkar den här grejen, funkar den här grejen? Jag är nog inte rätt person att fråga. För att så här, jag kan få små finnar när jag har mens. Typ som nu när jag har haft mens så kan jag liksom få lite så här pletor, om det där det heter. Plito. Nära. Nära ju. Man kanske säger så i Borås. Kanske, jag säger det. Men Rhode gillar jag verkligen. Och sen så har jag ju då mitt Glow Drops från Barbara Sturm. Också använt dem alltid. De är inte så här vardagsrutin, men jag har alltid med dem. För och de här kör du då som ett serum? Ja, bara sista innan smink. Ibland vill jag preppa liksom. Ja, det känns kul. Varierar du? Kör du annan hudvård ibland? Testar du mycket hudvård eller kör du? Jag testade faktiskt nu har jag inte med mig den här, men det var en så här Dermalogica exfoliator, typ en rice exfoliator, något sånt där. Gud vad festlig. Festlig? Ja. Va? Berätta mer. Jättebra. Jag måste googla den. Oj, vilken fin bakgrundsbild. Ja, hur gullig är inte vi? Ja. Gud, hur länge har ni varit tillsammans? 9 år. 9 år. Det är så länge. Det är länge. Det är hur så gammal länge. är du? Jag fyller 27 i år. Jag är 26, 97. Då var ni bebisar. Jag var 17 år. Han är 1 år äldre. Så jag var 17 när jag träffade Rasmus. Ja, men alltså det är den som är ett pulver. Ja! Ja, den gamla klassiker. Ja! 20 år senare kommer Matilda Järf. Du har testat en festlig produkt. Ja, det är pulver och så blandar du med lite vatten och så skummar du upp. Den är och så bara, festlig. Jag gillar den. Jag vet, älskar den. Och att den går inte som vätska. Nej. Den är liksom Oj, vad smart. På. Nej, men så jag kan ändå så här blanda in lite nya grejer ibland. Lite så här speciellt typ med ansiktsmaskar. Då kan jag ändå blanda in någonting annat och testa lite. Men typ när det gäller så här cleanser, då har jag egentligen kört typ Barbara Sturm. Deras foaming cleanser i typ 5 år. Sen nu har jag kört Rhodes för jag ville testa den. Jag började testa den i november. Då fick jag ett sånt där litet prov. Just det. Och då gillade jag den jättemycket. Så att, den fortsätter jag faktiskt använda. Bara för att den har sån skön konsistens. Men är det en vanlig cleanser? För de kom väl med någon papaya? Ja, det är den. Ja, det är den. Och sen här. Nu är det också Merit. Men den här. Deras Great Skin. Vad är Merit? Instant Glow Serum. Oj, mycket också. Ja. Oj, wow. Alltså man blir så glowy och fin av den. Det är som ett serum med pyttelite olja eller någonting. Ja, precis. Jag fattade ju typ inte när jag fick den här. Så var jag såhär, jaha, vad använder jag här Oj, då? och den är helt shimmery liksom. Jättefin är den. Jag kör ju den innan smink. Så detta är ju det sista steget för mig. Det är liksom wow, det är ändå så många här. steg. Ja, så är det. Så. Men senast sina borta. Kan du gå ut utan smink? Alltså, Ja, gud. du känner inte att du behöver ha smink varje dag? Nej. Alltså jag tränar ju varje morgon. Då är det alltid utan smink Ja. liksom. Och ibland orkar jag inte sminka mig efteråt. Och speciellt typ på sommaren. Alltså jag sminkar mig för att jag vill få lite färg. Så på sommaren sminkar jag mig inte alls när jag blir brun. Jag älskar Fenty Beautys Ease Drops. Alltså de är ju så bra. Nej, men jag vet. Det var Jessica Hedman som introducerade mig från dem. Så att Är så trevlig. det här är min shade på sommaren. Är det din shade på sommaren? Ja. Jag tar liksom Ja, just den det. och sen blandar jag i typ en dropp så blir det fint. För att den du har på sommaren är alltså 15. Och den här är nummer 8. Rufus! Han har alla sina goda grejer i skåpet. Hej Rufus! Hallå! Det är så kul att alla... Nu tyckte han att det var jättejobbigt. Ja, han alltså, bara, han men har så gud, mycket... skrik inte på Nej, men mig alltså, han har så sådär. mycket integritet. Han har det. Ja. Men det är så kul att ditt community älskar Rufus också. Att du har... Jag fick ett par Du har jeans någon igår. tröja. Ja, vi har en tröja som vi säljer, men du är inte redo för det här. Skämtar du? Kommer du ha dem där på dig? Alltså jag tror jag måste. Alltså jag har ju en matta som är Rufus. Va? Som är hela Rufus? Ja, och jag har liksom en tavla med... Alltså nej, men jag och Rasmus kommer vara såna som är så här 40 år, har inte fått barn. Nej. Men Rufus. Och så sitter ni där och Rufus är ert älskade barn. Jag Skulle du tror vilja det. ha mer hundar? Alltså- Eller djur? Katter? Absolut inte katter. Nej. Ja, det hade jag kunnat tänka mig. Men jag är också så här, det är ju liksom, man har ju händerna fulla med en hund såklart. Gud ja. Vi hade ju typ velat ha en golden retriever, men då är det så här, då behöver vi bo i ett hus. Kommer ni flytta till ett hus typ? Nej, men jag är Framöver. så envis nu, men du fattar inte. Nu ska jag Ja, hitta den du här ska hitta bilden. den här. Hur mycket vill du Kan man se inte den här se? mattan? Där är den. Jag orkar inte.
Någon har gjort en matta av Rufus. Vart har du den där hemma? I min garderob, i min walk-in closet. Jag har ju en tavla på honom som faktiskt är väldigt, väldigt fin. Den ska jag visa, sen ska jag vara klar, jag lovar. En tavla. Gud, är det... Inte hans päls. Nej, men är den målad? Liksom? Nej, det är liksom päls. Alltså men det är inte hans päls. Nej. Jag lovar. Vet du vad jag gjorde min första hund? Nej. Hon Spara dog. tänderna. Nej, det är min. Men jag sparade ju hår. Ja, men det var ju lite samma. Vad gjorde du med det då? Ja, jag satte det liksom en liten hårtuss på en tejp och så på en målad tavla av henne så att jag hade den. Vad fint. Så gjorde min kompis med hennes ex-kille. Sluta. Nej, hon sparade. Inte hår. Ja. Ni är inte kompisar idag? Nej, eller? det är vi faktiskt inte. Det var liksom när jag gick i högstadiet. Hjälp. Ja, det var sjukt. Det var roligt. Ja. Så det är basen. Sen är det ju en bronzer och då är det ju den från Mary J. Men den är så bra. Och den är bra för att den är väldigt så här forgiving. Så att blir det lite fel, då är det väldigt lätt att bara liksom så blir det rätt. Den ser väldigt krämig och fin ut liksom. Den är väldigt fin. Ja. Så den kör jag alltid. Kör jag inte den så finns det en bronzer från Refy som är väldigt trevlig. Just det. Nu på vintern så är den har nästan så här lite orange pigment i sig. Fattar. Så att den kan nästan bli för... Alltså jag skulle använda den nu, då använder jag det lite mer som typ, jag tar den och sen använder jag typ den som en eller blush. Ja, just så att det. den är så pass orangebrun så att det liksom, jag kan typ inte ha den i hela ansiktet nu. Sen så är det ju blush. Den här var också Jessica som introducerade mig för. Sublime Flush, jättefin. Den är fin, från Hourglass. Det jag gillar. Den är från Swede. Och I sen, Dollface. ja, den är faktiskt trevlig. Alla är lite samma. Ja, och Hanna sa till mig, Matilda, du ska alltid blanda olika blush. Ja. Men jag vet inte om hon menar blanda, alla ser lite likadana ut. Ta likadana bara och så blandar du alla dem. Ja. Den här Så det är det. har jag typ aldrig sett. Rally. Ja. Kolla på den. Vad har du gjort med den? Nej men den ser så snuskig ut. Vad är det där? Jag vet inte. Nej men det får jag fixa. Det var ju skäms. Ja, men den får du städa upp. Ja, det får jag göra. Ja. Det är nog den borsten tror jag som har gjort så. Det är ofta så jag använder blush. Älskar. Och jag tror inte detta är en blushborste. Om Bianca ser det här så kommer hon se Matilda, det är absolut inte så du ska använda den. Men det, nej, kanske inte. Men vem säger att det är rätt eller fel? Jag använder inte borstar på rätt sätt. En konstnär får arbeta hur som. Och jag gillar att egentligen arbeta med mina fingrar, men ibland vet man inte pallar. Det här är också min så här bronzer blush, jag tror inte heller det. Nej, men den funkar. Den är jättetrevlig. Så har jag min Hourglass concealer. Den här gillar så många. Men vet du, den använder jag för att lägga lite bronzer ibland på ögonlocken. Jaha. Men den kan jag också Den här använda är utformad som ett finger. Ja. Att den ska vara så lätt och liksom... Men den är väldigt, väldigt fin. Alltså den är väldigt trevlig att använda. Så den är nice. Och sen så är det också Hourglass kan lägga basen. Foundation brush. Men den här borsten, håll i dig. Håller du? Sitter ner. For dear life. Från Westman Atelier. Alltså, Vad är det du som får är så känna på magiskt den. med den här då? Nej men känn på den. Jag fick den i julklapp av Vet mamma och du pappa. vad det här känns som? Nej. Pyjamasen. Ja. Ja! Samma känsla mot kroppen. Den är liksom, den var jättefin. man skulle bara kunna crafted. sitta så. Ja, den var handgjord på något sätt. Alltså den är jättefin. Sen då så, nej jag glömde visst min concealer. Men jag använder en Hourglass concealer. Den som jag har, då har jag alltid en backup Ja. där ifall det behövs. Jag är ju inte en sån här makeup-tjej Nej. egentligen. Men jag har skitmycket smink. Men köper du, typ Nej. när du åker iväg. Nej. Det är inte att du går in på Sephora och bara... Nej. Nej. Jag kan gå in på Sephora och go crazy when it comes to typ roliga grejer. Typ såna här pimple patches. Ja, exakt. Ansiktsmaskar, typ tools. Kosttillskott. Såna grejer. Ja, gud ja. Men just smink så är det så här, oftast inte. Det är om det är någon specifik som inte går att få tag på i Sverige. Här är min Clear Brow Gel från Anastasia Beverly Hills. Den har ju varit... Det är ju någon som har bitit på den till och med. Det är nog jag, ni har inte upp den. Ja. Den är tom. Det är inget kvar. Så det jag gör, det kan är du att jag slänga. använder Angel Stick. MEJ Angel Stick. Va? Så det här är ju Julians. Hon har gjort ett hår. Så det är typ en sån här sleek stick. Ja, exakt. Jag använder den till mina bryn. Fan vad smart. Så jag går liksom... Och jag älskar det när är man därför säger så här. den ser ut... Alltså för att du Precis. håller ju på med den där. Precis, så det är inte för att jag är helt crazy. Nej. Och jag ska låta lite så här makeup-tjej. Så jag går in med den här. Ja, då går jag in med den. Och jag så... Och applicerar. Och sen... Sen så är det läppar. Som sagt, jag älskar Jag tycker det är läppar. så roligt att du är så supportive mot dina vänner och så också. Alltså som med henne. Men alltid. Ja. Jag menar alltså genuint. Alltså älskar produkterna. Alltså jag gör verkligen det. Det är samma, alltså så här, jag älskar den här borsten. Ja. Jag vet inte varför. Nej, och sen spelar det ingen roll Den vem har det var som hade hackat gjort av den. sig lite där ser jag. Ja. Gud, man tror nog att jag har lite finare koll kanske. Lite så. Men kanske att man tror det ändå. Jag gillar att det inte är så. Här är läpppennor. Läpppennor är... Det här är din passion. Det är det jag använder. Den som jag har använt i typ alla år. Alltså jag är verkligen pollen. Det är jag ber om jättemycket. ursäkt. Nej men det gör ingenting. Charlotte Tilbury Iconic Nude.
min favoritfärg. Och den här började jag använda för min mamma köpte den. Men den var för mörk för henne. Så hon var så, testa. Du gillar ännu mer lite de här bruna då alltså? Ja, jag gillar ju inte Pillow Talk. Nej, precis. Den är ju inte min färg alltså. Nej. Den är så rosa så jag vet inte vad som är in eller ut. Nej, och den kan säkert bli lite lila-aktig på dig nästan. Ja, den blir inte nice. Tyvärr. Sen så har jag ju från Sweet också. Det här är Cindy. Jag tappar bort den. Och vem vill göra den här? Men nu har jag hittat den igen. Ja, så nu blir det tillbaka till den här. Alltid. Alltså alltid. Det är, alltså jag lever inte utan den. Nej. Sen så fick jag igen Merit. Och de säljer inte den här. Men jag fick den i ett PR-utskick. Alltså den är så festlig. Festlig också? Ja, den här är på riktigt så fin. För den är lite så här glansig. Det är en läpppenna. Men den är inte torr. Oj. Ja. Det här var festligt. Visst. Varför har ingen gjort det här? Nej. Den är ju liksom glowy. Ja. Men jag har aldrig sett någon som har gjort en läpppenna som är lite glowy. Jag vet. Alltså den är jättefin. Och jag gick in på deras hemsida då och bara, ursäkta mig, de säljer inte den. Så jag fattar ingenting. Jag ska ta ett snack med dem och fråga lite vad är det som pågår. För det där vill man ju ha. Ja, den är jättefin. För den är också nice då att man behöver inte, för jag oftast när jag tar en lipliner. Nej, och när jag tar en lipliner tar jag oftast bara i kanterna och sen liksom gå in med någon gloss. Men den här kan man ha det hela. Sen har jag en liten bebis. Det här är faktiskt Pillow Talk. Ja. Liksom. Men det är inte din favorit. Nej, men jag gillar om jag har Iconic Nude runt om och bara... Då kan du dutta in lite. Men jag älskar ju för alltså, vad är det för söt liten storlek? Man blir provocerad. Jag älskar jag såna här små storlekar. Älskar, det är gulligaste jag sett. Och så Road. Ja, och de här älskar jag. Det är deras färg. Färgade. Och Toast är väldigt så här, min vardags liksom, färg som jag gillar att gå in med. Det är så irriterande om allt är slut de här. Ja, jag vet. Jag har en stash hemma. Har du det? Väldigt mycket road. Då vet jag vem jag ska höra med till. Ja, alltså verkligen. Och den här gillar jag, speciellt när jag är lite brunare. Och då gillar jag, det finns en lip liner från MAC som heter Cork. Ja, exakt. Som jag gillar att ha runt kanterna och sen ha den i mitten. Så blir det jättefint. Den ser väldigt mörk ut. Ja, den är mörk men inte liksom. Men den är inte blir, så alltså mörk. den är väldigt så här buildable också. Om man bara tar ett lager så blir den inte så mörk. Sen kan man ta mer och blir den ju mer liksom. För jag trodde inte jag skulle kunna använda den när jag fick hem den. Det var så, hjälp, den ser jättemörk ut för mig. Men den är jättefin. Så det är bara att man får lära sig lite hur. Perfekt färg för dig. Ja, den är lite väldigt fin. Sen så har jag Charlotte Tilbury's Airbrush Setting Spray. Och jag använder egentligen inte detta som ett setting. Jag fattar inte riktigt vad setting spray är. Men det där är setting spray. Den är så härlig. Ja. Har du någon mist så som du brukar mista också? Nej, det blir den där. Och så där långt ifrån. Bara. Jag vet inte. Vill du ha lite? Bara kör. Men jag har ju också lärt mig, och det här har jag lärt mig av katpartister. Eller jag vet inte ens om man lär sig det här. Men jag har ju alltid bara, så. Ja. Nej, det ska man inte göra. Man ska ju... Ja, de gör det med sån passion. Ja. Vill du känna skillnaden? Känner du det? Oj, vad aggressivt. Det är inte så kul. Nej, eller? Det är så många gör så. Och det är då det blir en blöt sprut i ansiktet. Ja, nej men det här, jag kan sitta Förbrukar en per dag. och sen är jag helt blöt och så här så. Jaha, vad gör jag nu? Sminket rinner. Hej älskling! Hallå Buster! Hallå Rugus! Ja, hans stora passion i livet. Det är bollar. Nej, älskling. Kom han och lämnade den. Så nu vill han liksom... Oj. Du är duktig. Men det är typ det jag har. Och sen har jag ett litet test här. Ett litet prov. Wow. Det är grej. Ja, och så har jag en ögonfrans... Vad är det? Sephora, en ögonfransböjare. Men ingen mascara. Nej, använder aldrig mascara. Va? Typ aldrig. Alltså det är väldigt rare occasions. Färger du brynfransar eller armsar? De är så mörka. De är så mörka. Nej. Och jag har aldrig plockat. Jag plockade mina bryn en gång när jag var 15. Ja. Och då sa jag det, nudda inte dem. Alltså bara så här, fixa till dem lite. Jag kom ut med 2 pinnar. Och då efter det har jag varit så här, nej jag kan inte göra något. Det är så svårt att återhämta dem efter också. Så att nej jag gör ingenting. Nej. Sen blekte jag i mina, för jag var ju för Vogue Scandinavia. Och efter det, då var jag så här, gud måste jag färga nu för vad är det som pågår liksom? Alltså jag färgade tillbaka direkt efter plåtningen. Yeah. Men det var så här, ett långt tag som jag bara hittade så här små ljusa hårstrån. Jag visste inte vem jag var. Och så här, topparna av mina fransar. När de kom tillbaka liksom. Blekte de fransarna också? Nej, men de nuddade för mina bryn var väldigt långa, eller mina fransar var väldigt långa. Så de nuddade bryn. Så det blev blekt där också. Men håret bleker du va? Håret bleker. Så att jag gör, min frisör bor i Borås, heter Amalia. Har klippt mig sedan 2017. Du har inte bytt liksom? Byter inte. Nej. Jag går till en annan tjej i Stockholm en gång när jag behövde klippa mig. Och det blev fint. Men nej, jag måste gå till min frisör. Alltså det, och så här, som jag sa, jag är väldigt lojal i dem jag arbetar med. Så det är så här, hon har gjort mitt hår sedan 2017. Jag hade känt mig som den sjukaste människan i hela världen om jag plötsligt skulle gå till någon annan. Ja, otrogen.
Jag är väldigt otrogen. Alltså på den högsta nivån av otrohet. Så det blir inget med det. Nej. Så att när jag var liten, jag är väldigt skandinaviskt hår. Nu har jag ingen bild när jag var liten. Men jag är väldigt skandinaviskt hår. Så att det blir väldigt, man var ju ljus när man var mindre. Ja. Och sen blev man liksom skandinaviskt mörk. Ja, precis. Och så blir det Tråkig färg. så blir det super solblekt på sommaren. Och jag reste ju så mycket innan. Så jag var ju konstant solblekt. Sen kom pandemin. Och jag bara, jaha, var det här the reality? I don't like it. Det var liksom ganska mörkt. Så att då började jag göra balayage hos henne. Just det. Och det är bara hon jag låter. Jag gör inte Men hur ofta gör du det nu? Inte ofta. Det är lite det som kanske ibland skaver. Att jag behöver kanske göra mer touch-ups än vad jag bör. Men det är lite svårt att få upp våra scheman ibland. Ja, såklart. Men nu gjorde jag ju det innan vi fotade hårlanseringen så gjorde jag en touch-up. Så det var ju för typ, vad blir det? I början av februari. Nu tror jag att nästa gång jag gör det kanske blir typ i höst. För nu kommer ju sommaren. Men min största fråga, vad gör du med luggen under tiden? Den måste ju klippas. Ja, men den kan jag klippa ibland. Inte själv. Jag kan få upp henne till Stockholm. Hon kommer hit? Ja. Hon kommer till Stockholm. För att göra luggen? Ja. Järvluggen? Är man i New York, då kan man bli klippt av henne. Nej, men Hon kommer vara där i 3 dagar. Det är så sjukt. Då kan man få henne breezy bangs. Ja, då kan man få din lugg liksom. Nu behöver jag egentligen trimma min lugg lite. Nu är den ganska lång. Men du är aldrig där och klipper själv? Nej, Jesus, Amalia. Gud, tänk mig bara skakhänt, lite slarvig, lite så här speedad hjärna. Och så blev det lite så fel. Nej, det vågar jag absolut inte. Nej, men du har ju lägg fram ditt hår lite sådär. Men jag tror inte jag ska göra det då, det är inte så fräscht. Jo, jättefint. Det är så snyggt. Och så jobbar ni lite med layers och så. Ja, layers är, alltså det är A och O. För att vill du kunna få vitt. Har du bara en längd då blir det liksom bara en. Då blir det bara en. Layers och då min lugg, det är det jag har kört nu sen 2017. Ja, kommer du fortsätta? Ja. Då ska vi se här. Jag tar i min lugg. Vilken del den nu är. Den är ju väldigt, alltså nu är den ju lång. Verkligen. Men den får vi arbeta med. Och sen så borstar jag igenom den. Sen tar jag ju min Breezy Styling Mist. Den här är nog faktiskt oöppnad. Rock'n'roll. Rock'n'roll, öppna nya grejer. Så då brukar jag bara spraya. Då brukar jag liksom ta upp den. Nu ska vi se. Så, bara lite så. För den här har ju värmeskydd i sig också. Vilket är väldigt viktigt. Och ger liksom struktur, textur. Precis. Gud, jag känner mig som liksom en kostymnisse. Som så här, vad håller jag på med? Liksom, vad är det här? Så sitter där med luggen. Alltså hysteriskt. Sen brukar jag ju typ oftast, alltså den brukar kanske vara lite blöt. Alltså min lugg. Lite svettig sådär på träningen. Postboxning liksom. Ja. Sen så brukar jag alltid blåsa alltså åt det hållet är det hållet. Så alla håll. Men nu kommer det låta lite då. Ja. Sen kan man göra det utan en rullborste, alltså att man bara blåser när det är blött, liksom att man blåser med en blås istället. Men så här brukar det få bli för mig. För jag vill också att det ska gå enkelt. Sen har jag lite olika sätt att göra det på. Så att vi ser lite vad vi gör idag. Men lite så är det. Och då så kommer vi liksom till detta steget. Och ibland så liksom ligger den sig ganska fint, alltså redan nu. Så lite trevligt. Men ibland kan man också behöva gå in med. Alltså jag låter ju så proffsig. Gå in. Verkligen. Alltså bara sätta mig så här. Du har ju lyssnat på sådana program innan. Ja. And then we go in with a round brush. Ja. Men då går vi in med den här. Och då brukar jag oftast göra så här. Och sen då tar den lite snett. För då blir den liksom, då får den oftast liksom lite, då får den oftast en lite fin böj. Fattar. Så du lägger inte upp den typ på en spole eller något sånt, utan du jobbar med den och drar den? Precis, och sen kan man göra åt andra hållet och det gör man liksom så här istället. Just det. Men då tycker jag oftast att, alltså då kan jag tycka att om man inte har gjort steget före det jag borstar den, alltså åt båda hållen, då tycker jag oftast att den blir, alltså att den lägger sig liksom lite för lockigt. Så att det är liksom så här jag gör. Det är så enkelt att göra. Och sen kan man ju, typ om vi säger att jag gör luggen innan jag sminkar mig, då kan jag liksom klämma upp den så att den liksom får... Så den får den där svängen. Precis, men annars så är det Men volymen i botten, får du den ifrån att du går in med borsten lite under så där i början? Och den här. Och den. Alltså det blir verkligen, alltså det är skillnad när jag använder den här. Och det är samma om typ i mitten av dagen att det känns lite platt. Kul att jag... Men om det blir lite platt, då kan jag liksom verkligen bara göra så här. Och sen plötsligt bara, jaha, där var volymen.
För det är ju så det blir. Alltså när man fönar då blir det jättevolym och sen lägger det ju sig. Precis. Men då kan man ju gå in och bara massera upp det. Ja, och då aktiveras det verkligen. Exakt. Och ibland när jag använder den så kan jag vara så här, men hjälp. Typ någon gång, vad ska jag göra med den här volymen? Alltså det var så stort. Det var så stort hår. Ja, men det ser helt galet ut. Men ja, och sen brukar jag också, alltså det här håret som är liksom intill, måste säga, ansiktet. Ja. Det brukar jag också spraya och sen och borsta, alltså rundborsta det så här. För då får man det här, alltså, jag kan ju visa, tror jag. Ja. Jag blir typ mer skakant när jag gör saker på video. Jag är ju liksom genetiskt skakant. Det är, så här, det är en charm jag har. Jag faktiskt tycker det är lite charmigt. Han lever life här. Ja, gud ja. Och då har jag sprayat och sen så liksom... Och där liksom... Ja, så då får du liksom, upp den där. Precis, då blir det liksom det här lyftet. Och sen kan man göra det hur mycket man vill. Nu tog jag inte jättemycket produkt, men man ännu mer. Men det blir liksom det här fina lyftet som gör väldigt mycket. För då lägger sig också luggen på det lyftet. Alltså, snyggt alltså. Okej, det här är vårt sista segment. Du väljer 3 favoriter. Jag har valt 3 saker jag ska köpa. Du har ju inte valt 3, det ser jag. Alltså jag 1, 2, 3, 6. Men jag tänker att det är lite kit. Ja, okej. 2 in 1. Okej, du får börja. Ja, okej. Dyson Era. Jag känner mig lite aggressiv, den är så stor liksom. Ja, den är verkligen. Och jag vet att den också är lite unpopular för den är väldigt dyr. Jag vet. Men alltså det är den bästa investeringen du kan göra för ditt hår. Du kan göra så många olika styles. Alltså den skadar inte alls på samma sätt som liksom andra gör. Så att man måste faktiskt, jag måste slå ett slag. Ja, och för ditt hår så är det... Den är bäst. Absolut bäst. Ska jag gå igenom alla mina? Du ska gå igenom. Vad sa du? Det var så här mina absolut favoriter var det då. Just det. Så bara, jag glömde varför jag valt de här. Är det mina sämsta eller? Ja, men jag kände så här, eller var det de jag liksom alltid kommer repurchase. Ja. Men läppkombinationen, min go-to. Ja. Har alltid de här i väskan. Också, alltså den här. Om man åker till USA, alla måste testa den. Den är så fantastisk. Jag kommer köpa den sen också. Ja, kul att höra vad du tycker. Merit Great Skin. Och sen såklart Jerk Beauty. Såklart. Av flera mina olika små anledningar. bebisar. Ja, men det är verkligen det. Så det är mina. Kul. Det här är, mitt såg så litet ut här bredvid. Ja. Den här borsten. Otrolig. Jag hade ju så mycket av dina grejer. Ja. Alltså, så att det var så mycket jag redan hade som jag inte behöver köpa. Och sen har jag ju fått så mycket grejer så jag behöver ju inte köpa någonting. Men den här ska jag köpa. Mamma och pappa köpte den på Cow Parfumeri. Alltså jag kommer bara sitta och ha den i ansiktet. Mer Merit. Säger man Merit? Ja, Merit Beauty tror jag. Den här bronsen. Och sen någonting som jag tycker alla ska ha. Den här. Alltså inte just kanske den här, jag älskar den här färgen. Jag tycker det är så fint att jag gillar dem med frukter och grejer också. Men det är två olika vibes. Ja, exakt. Det här är mycket mer min vibe egentligen. Den är så mjuk. Alltså, det är en borst. Nu kan jag leva du sitter liksom. hemma. Det är bara mysigt hela tiden för mig nu. Så det kommer jag göra. Du, tack snälla för att du ställde upp och var med. Jag är så inspirerad och det har varit så roligt att få vara här. Så trevligt. Ja. Jag gör ju typ ingenting på svenska. Nej, så jag känner mig helt jag vet knappt hur du pratar på svenska. Nej, jag vet inte heller. Now I know. Nu vet Boråsan. alla. Ja, men det är så skoj. Festligt. Det är också ett nytt ord som jag kommer ta med mig i livet. Festligt och rart. Festligt. Rart också. Det är mina favoritord. Tack snälla för att ni har tittat på den här videon, så ses vi snart igen. Hej då!